Jag, och och med, jag stod och pratade med några, några unga tjejer där och då. Hade jag vetat att du var syster hade jag naturligtvis kommit fram till dig. Jag förstår att du är och besviken. Ja. Kan du förklara vad ni gör här? Nej, alltså på riktigt vad ja, ni gör här. Nej, på jag riktigt. Jag vill komma hit och prata med människor som, som kom hit till den här manifestationen. Jag fick höra om den i eftermiddags och tänkte att då kommer människor att samlas. Så vill jag gärna vara där och, och prata med människor. Jag har stått här och pratat med unga tjejer som spelar ett fotbollslag för att höra hur de har tyckt och reagerat och pratat med en del andra. Utom de närmaste. Jag visste inte att det var de närmaste. Vi var även på din debatt när Adrianas mamma frågade vad ni ska göra åt våldet. Och vad hände efter debatten när kamerorna dog? Du kom inte fram till henne. Du beklagade ingenting, visade inga känslor. Och när var det här? Ett år sedan? Ja. Vi ställde frågan. och nu är, nu är min bror död. Men kamerorna är viktigare, så jag ska lämna er i fred. Varsågod. Det vore bra om ni kunde stänga av kamerorna så kan vi få prata utan att kamerorna är på. Alltså kan vi få prata utan att... Det är helt fasansfullt. Är svårt att ta in hur man kan vara så djurisk. Att man skjuter ihjäl en pappa inför hans 12-åriga son. Det är ofattbar grymhet som går bortom nästan allt jag har hört talas om tidigare. Det har varit mycket upprörda känslor mm. här ikväll. Mm. Vad har du att säga till de som är arga mm. på politikerna? Jag mm. har med ganska många när jag var här nu. Ja, för först förstår jag ju ilskan, verkligen. Alltså den enorma frustration som finns över att sånt här kan ske överhuvudtaget, att det fortsätter att ske. Och det jag kunde säga är att vi är beslutsamma. Vi gör nu allt det vi sa att vi skulle göra och mer därtill. Men att i Sverige tar det tid att ändra lagar. Ingen är mer frustrerad än jag över att det tar den tiden. Men vi måste göra det här på ett lagligt sätt. Men det är inte läge att tveka nu. Det är inte läge att göra några saker men inte vissa saker. Nu ska vi göra allt. Allt som kan leda till att de här grabbarna med vapen, att de blir av med vapnen, att de blir inlåsta om de är farliga, att de inte får vara bland andra människor. Alltså allt det som måste göras. En del tycker att vi går för långt, en del tycker att vi går för fort fram. Jag tycker att vi måste göra precis allt det som Danmark gjorde när de kom åt de här gängen. Och vi är igång. Ja, det märkte raketkatten med. Ja, ja hittade du en mm. vinterfästning här? Jag har inte kollat nu idag. Han kommer här nu precis. Ja. Jag ja. går och hitta något. och ja, det honom. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det är lite mm. som den där äh, lömska boven i äh, alla James Bond-filmer. Den här katten sådär. Jag har aldrig gillat James Bond. Jag tror jag har sett en James Bond-film i hela mitt liv och jag tyckte den var kass. Jaha. Ja, ja. Det har ja, aldrig varit min grej. Ja, Det är lite dråplig komedi över ja, tingens ordning och vår historia med kolonialismen och så vidare. Det får Man säga. Man kan ju säga som så att jag håller förstått lite för lite för att kunna uppskatta de filmerna fullt ut. Jag ska inte säga att jag stod så, förstod så jävla mycket när jag uppskattar dem som mest. Det väl Nej, det som äh, äh, folk uppskattar mest det är ju alla elaka skurkar och alla prylar. Han har ju en spåk. Ja, ja men så lite. Så, och det har alltid intresserat Ja, det är folkbildning. Mm. Och projektet har, vad ska jag säga, vänt, eller i alla fall gått in i en annan infallsvinkel. De, de svenska medier gör, medierna gör något helt annat nu än Ja. Nu gör de något helt annat helt enkelt. Ja men så kan man säga, nu gör de något helt annat. Och det är givetvis jämfört med vad de har gjort innan. Då ja, ja, så kan man säga. Det klart med. Så kan man säga. Mm. Ja, och det är den 15 april, inte 1943 men i alla fall 15 april 2024. Och det är en ny vecka, det är måndag och det är dags för ett måndag. <laughs> så är det. Ja. ja. Tänk att fan, halva april redan gjort det. Ja, det är rätt snabbt. Alltså. Ja. Det kan ju bero på att det händer ganska mycket. Alltså, tiden går fort. Och... Mm. Ja, jag var i jävlig i Gävle helgen och träffade en gammal bekant. Ja Lille Leo han var, lite, han var ju som ett barn på min tid. Alltså det var, var han, ju, han är inte så, så liten så längre. Han <laughs> det som äldre, han också. Det kommer en intervju med honom i morgon. Mm. Och, det ska bli intressant. Mm. Mm. Ja, för för jag det, där, där. det där är någonting som är jättekonstigt. För vad man kan säga... I, i många ögon så utgör ju han lite grann av kronan på verket för det här. Ja, som är så farligt. Den här terrorismen, de här gängen, de här... Allting sånt där va. Ja, det är konstigt. Och FGV gillar ju inte honom alls. Okej. ja Han är lite... Ja, det är lite speciellt det där får man säga. Och, och det kanske är någonting som många borde fundera lite på hur, varför politikerna gör så. Varför inte de träffa Leo och prata med honom om de här sakerna som samhället har som problem? Men de ju tvärtom. De vänder sig in och pratar med varann istället. Jag tänker så. Mm. Ja, det är ju jättebra om sossarna och, och moderaterna går ihop. Då. Men känns det som att det de så det här utanförskapet så jävla mycket? Gör det kanske? Eller gör det inte det? Nej, det kan man inte påstå att det gör. Hur kommer det sig att de inte kommer på den idén? Det är ju konstigt. Mycket, mycket va, va, varför prövar de inte att samtala med de här människorna? Jag vet, det är ingen populär metod som... Eller för etablissemanget. Jag vet ju själv när jag pratade med Stefan Jakobsson och Svenskarnas Parti och det var väl ingen jävla succé. Och jag ställde upp en radiointervju där med... Eller poddintervju med NMR då som... Och de tyckte jag var antinazist då för jag inte gillade den här grejen då. Men det förhindrar var... ju inte Expo från att, att kalla mig för nazist. Ändå. Nej. nej, nej. Men va, varför, varför kommer de inte på den idén själva liksom? Och och samtala om de här frågorna. Det är därför att du skiter i sig för då. Mm, det verkar det viktiga på något vis det verkar upprätthålla kampen, polariseringen, det verkar inte vara det. Söndringen, ja. den som används för att härska. Ja, den ja. Mm. Ja. Tänker jag så. Ja, men, det... men det är det bra om de här partipolitiska på, på projekten börjar samarbeta nu. Det blir inte mindre tydligt. Nej men precis. Det ja det så fall, ja men för någon har ju satt oss här men att de ska sitta tillsammans och skylla på varandra det verkar ju inte vara något. Nej det verkar båta föga så att säga. Jo ja, och när det blir riktigt illa för dem så kan de få en brun prick. Ja just det ja det kan de ju få också. Ja. Ja, det tänker man inte på, att det är så illa det kan gå. Alltså. <laughs> Nej, det är lätt att glömma. Det. Ja, där kan vi snacka straffvärde. Ja, du. Mm. Som sagt, eh, ni ska som vanligt ha det absolut största av tack för att ni i den förändring som vi vill se i vår omvärld och att ni höjer er själva dag för dag för dag häng med i optiken, lägger pusslet, gör korstableringarna, konstaterar att ah, det är så där, nu spelar de det där kortet. Ja. Där kommer det. Ja, ja. Mm. ja det är lite eh, fantastiskt att se faktiskt. och Sen ska ni naturligtvis ha ett jättetack för gåvor på Swish och på Patreon. Och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger med på Telegramtjänsten också. Ni är fantastiska, ni är världens mest framstående internetpublik i det här läget. Det vill jag faktiskt garantera. Det är bara så. Ja, det är bara så liksom. Ja, och, och det är inte så pjåkigt alltså. Nej, det finns ingen i hela världen som kan lägga de här pusselbitarna som... Ni kan nej. Ja, så, nej på så, sån, sån bredd alltså. Det finns någon här och var som är hjälpligt, inte helt ute och cyklar men så mycket mer är det ju inte. Sen finns det naturligtvis antal människor som så att säga sitter lite med en facit i hand va? och, och ha, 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 har som uppgift att portionera ut det här i lagom stora delar av elefanten. Då. Men, men det finns ju ingenting här i världen nu som inte den här åhörarskaran kan dra hit till Nej. det hela. Av det någon anledning. Mm. Och det är inte alla här i världen som kan det. Nej. <laughs> Nej, det är faktiskt bara ni, och ni. <laughs> Ja, det är ja. det. Ja, jag fick in här, det kom flygande en vårsala från öster här och påpekade att den 15 april 1943 undertecknade Adolf Hitler en års som godkände den offensiva operationen Citadel. Och Det här var efter nederlaget vid Stalingrad och han ville hämnas då, försökte försökt, försökt den här svalan slå i mig då. Men det det kanske han var, sur, men jag tror, inte, jag tror han hade lite mer vidsyn vid så. Men i alla fall, han blev i alla fall tvingad då till att underteckna någonting som heter Direktiv nummer 6, Planen för sommaroffensiven på östfronten. Och den här fick kodnamnet Citadell. Eh, och den här hade som huvudmål den här operationen var att eliminera den så kallade Kursk-bulj. Eh, är det? det är väl en sån här... Äh... Ja, det ser ut som en bulb helt enkelt. Men... <laughs> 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 ja, kila ja, eller ja, ja. Den 12 april låg den här planen då som Hitler ännu inte skrivit under då, på skrivbordet hos eh, ja, Stalin. Den, mm. den 16 april, dagen efter, undertecknades Undertecknarna av orden började förberedelserna i Kreml. Den sovjetiska armén som förlitade sig på tyska rutter bröt fälten och lade ut bakhjulet. i den helt enkelt och utmattade nazisterna när de närmade sig sina positioner. Och den här misslyckade operationen var stridsvagnsstriden då, i Prokhorovka som enligt historiker inte förde någon, någon sida med seger. Ändå lämnade fienden en betydande del av armén kvar där, som redan var försvagad efter Stalingrad. Maktbalansen var i slutändan till förmån för Sovjetunionens Röda armén eh, för att genomföra offensiven, eller offensiva operationer i framtiden. Och den sovjetiska underrättelsetjänsten bevisar än en gång varför det med rätta kan anses vara den bästa i världen. I och för sig så är det ju vanliga underrättelsetjänsten rätt så infiltrerad. Det, det har ju alla klart för det. Därför finns det här, ja vad ska vi säga, James Bond-inslaget med hela tiden med den här katten. Kontraspionaget. Kontra ja, kontra Kontraspionaget, ja. ja. Det, det, det katten är katten, en smärskatt. alltså, så sitter, på mm. sitter i Sitter ja det kan man tro ja. Det här går ja. rätt in i örat på Putin nu. Ja, precis alltså. <laughs> Via ja. Och under Proskurov Tjernivitsi-akten, nivtsi operationen befann sig, eller befriade sovjetiska trupper, Ternopil. Det här är ju ingenting som står så jättemycket i svenska historieböcker kan man tillägga. Men det tycker man från öster i alla fall är viktigt att vi kan det här. Tyskarna kallar slaget Ternopil, lilla skalen, nästan med Ternopil i gamla grekiska historien. Ja, enligt tyska källor rymde endast 55 personer av 4600 från den. Samma dag, på order av högsta kommandots högkvarter, gick trupperna från den första ukrainska fronten i defensiven till Torsjynlinjen väster om Berestek, Brody väster om Det här är ju liksom en namn som eh, inte jag har hört talas om i alla fall sådär <här> jätteofta. <här> <här> ja, ja, det här är första gången för min del, jag är jag helt vi fick lite fina bilder också med. Under operationen befriade sovjetiska trupper ett område från Finen, alltså på 42 000 kvadratkilometer. Det är en rätt så stor yta då. Så 57 städer 11 viktiga järnvägsknutpunkter och ett stort antal andra bosättningar. De avancerade från 80 till 300 kilometer och nådde stadsgränsen mot Tjeckoslovakien. Frontens irreparabla förluster uppgick till 45 000 människor. ja det var en historisk inledning kan man säga. Mm. Kan man, det det. Och, och vi, vi, vi kan väl vi ändå ha det uppe då. så är det viktigt då med den frän, franske armégeneralen Dominique Delaware. Oh God, ja, jag har på uh, alltså, det kan han väl inte heta tänkte jag. <laughs> det är, det är vi, sluta, nej, han kan inte heta det. Nej, ja. han säger så här Delaware, då, eller Delawarean. <laughs> Ja, att Vladimir Putin han har som avsikt att slut, sluta med den här specialoperationen alltså. Och ja, han kommer göra det lugnt och stilla och den här specialoperationen kommer sluta med rysk seger av den enkla anledningen då att balansen eller maktbalansen i det här spelet och kriget är på rysk sida. då och, och ja, Vad ska man säga? De har mycket mer Trumpkort, helt enkelt. Ja. Ja, <laughs> på, hand, på handen. Ja. och Det kan man väl hålla med om, kanske. Och, ja, han, han säger att han tror att dagens Ukraina är inte bara en militär utan också en ekonomisk fråga. och, och inte det är bara en lokal sån fråga. Det, det, det handlar om Östeuropa och till och med kanske globalt. Ja, det handlar om globalister någonstans. Han alltså kan göra rätt alltså. Ja, säger ju det. Det är en kamp ja. mellan multipolaritet och unipolar, unipolaritet. Unipolaritet. <laughs> Under ja. amerikansk hegemoni. Ja. Och, och Ryssland ja, så att säga, vinner det här gradvis. och Helt eh, ja, oundvikligt, helt enkelt. Mm. Och Det beror på att de västerländska ekonomierna kommer inte kunna stå emot och hålla sig flytande särskilt länge till. eller tillräckligt lång tid i vårt fall. Det kanske är skuldmötet? Ja, Man vet ju inte om det kan ha med nej, saker att göra. Inte, nej. Nej, nej. Nej. Man vet ju inte ens om det finns ett Ja, mm. Faktiskt, alltså. det, det här är ju lite... Konstigt. Ja, precis alltså. Ja. Och, och Delaware, ja. Det var fler som tyckte det var speciellt. Ja. Ja. Jag trodde det var bara du och jag som räknade. Nej, det var väl inte det. Nej. Må Gud ha nåd. Ja. Visa nåd för mina fiender, för jag tänker inte göra det. liksom General George S. Patton, han hade något med Sverige att göra han också. Mm. Jag vet ja, ja. inte, det är nästan varje inlägg numera. Ja, ja, alltså det är ju det här, det florerade nu i helgen någon Dore i Australien som mm. snodde någon långtrådar och körde in i shoppingmål. Och dagarna, innan, dagarna innan då hade man varit ute på nätet och frågat om, han kunde få lära, om någon kunde lära honom svenska. Ja, okej. Sverige ska in i alla jävla sammanhang nu. Ja, det är lite grann som Karl Gerhards text där om Franco och, och spanska revolutionen där. Mm. När han sina trupper granskar så brukar han fråga talar någon spanska. Nu kan man göra tvärtom. Vad är liksom? ja, ja, visst. Det har vi kört mm. länge på. Man ja. behöver sällan skrapa mycket för att hitta. Nej, faktiskt. Det är otroligt. Ja. Och sen en bild på Patton dök upp. Där tyckte Tobias Ekman var bra att lägga till här. Mm. Mm. Jag vet inte. Det kan, det kan ju ligga något i det där med Patton. Kan det, vi, får vi, har, vi har ju haft det på de föreläsning också förresten. Ja. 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 ja, det var ju konstigt. Mm. <laughs> ja, det var slumpiskt. <laughs> ja, ja mm, det var tur vi gjorde för många år sedan. Ja, faktiskt. Jag har inte tid att <laughs> göra det nu. Nu <laughs> händer det lite väl mycket. Ja, ja, det man inte det. gör idag får man göra imorgon. Så vi beslöt att göra det då. Liksom. Mm. Ja, är man likaså mycket bra. Ja, och sen är det en lång rackare om att de ska gradera upp de här ja, drönarna så de blir liksom men som en naturlig flock. Liksom, som tar intryck och signalerar till varandra och börjar leva som liksom en organism fast de är konstgjorda. Mm. Ja, det är konstigt. Ja. Och, och, det är ryska grejer, alltså. de ska byta ut kylskåpen står det då här också. <laughs> de har lagt ner alla kylskåpsfabriker nu. <laughs> <laughs> det kan inte vara lätt att skriva som man har gjort i svenska medier. Nej, det senaste jag såg det ju fan bara max och vecka Då var det väl bröstpumpa, tror jag gjorde <laughs> ja. Ja, nej, ja. Ja, ja. Och här hemma då kan vi säga, så vi, vi mäter lite, det är det vi håller på med, liksom och, ja, så att säga, så jag, ja, bryter ner de här artiklarna i beståndsdelar och, och varför formulerar de sig just så här och vilken mening har det här egentligen och vad syftar det till? Och, och dagens Kalkutta tror jag att han med fan var den här serien med pengar börjar i alla fall inget starkt, det kan man säga, så alla förändringar måste snart bli lite bättre. Så det är det en störst och högst upp då, i, i, i Sundsvalls Tidning. Så så där. Det här är vägen till rikedom, alltså. Eh, den här serien om dina pengar. Ränta på ränta och, och, och ja, misstagen på börsen då. Det är liksom det är på den nivån då. Men, men så samtidigt så har man en ganska kul grej, lite på också på första sidan så här är det handlar om streamingtjänsterna och, och det är en är Robert Nilsson som skriver en krönika och, och den är lite förtjänstfull faktiskt. Så Jag, jag la in den så, så i den här då mm. och, och streamingtjänsterna drar ner med det djupaste hål när mitt ständigt törstande underhållsbehov tar över. Alltså, det, det är liksom pengarna som är med det, det, det stora problemet här då, då. Och, i, i de här sammanhangen. Och, Ja, jag vet inte. Jättekonstigt. Alltså, streaming jäveln är, är, är med mig hela tiden då. Det är jättekonstigt. Och Han blir som helt besatt av det här. Och, och det, kanske, det kanske har bäring på det här med pengarna. Att De är liksom kanske lite väl fixerade vid, vid, vid den typen av sysselsättning i Sundsvallstrakten. Vad vet jag? Och Vi kommer tillbaka flera gånger till Sundsvall idag. faktiskt. Det verkar gå, gå liksom igen det där. Så oväntat. Och, ja, och det, jag skulle säga att det är gammalt. Så jag tror det har en, någonting att göra med något sånt där handelstvång. Ja. ja, det fanns före Sundsvall. Mm. Ja, det gjorde det va? Just det gjorde ja, Sundsvall som stad i alla fall. Ja, den är bara 400 år i år. Ja, exakt. Ja. Okej, okay. men i alla fall, det här kommer problemet då alltså och det här är alltså en krönika. I takt med att giganter som Amazon, Apple, och Disney och Paramount gjort entré på den digitala scenen har även rättigheterna delats upp i något som för många tittare kan kännas som en ren och skär mardröm. Det räcker inte bara med Netflix för att se de senaste filmerna och serierna. Nej, det krävs istället ett handfull abonnemang för att täcka in behovet. Min kära far ser inte problematiken när jag har fört upp detta under familjesammankomsterna. Jag har inget och det funkar bra, kan han säga med obesvärad uppsyn. Vilken dåre kan jag tänka. Allt han går miste om, alla magiska serier och filmer som bara pumpas ut. En hel värld som är ordforskad av denne man. Hans ögon får bara smörjas av Bonde söker fru på utsatt tid och repriser av engelska män som renoverar bilar. Och, och ja, jag kan känna mig som en överman i vetskapen om vad min far inte vet om. Som en gör sig väg över världens hav i jakt på nästa skratt. En värld som ligger för mina fötter och som bara kan begränsas av räckvidden på min plånbok. Eh, hög på mig själv, mycket vill ha mer världsherravälde. Är det så här en sann erövrare känner sig? Eh, som när jag låste upp alla streamingtjänsterna med hjälp av en eh, av inte så exklusiva prova-på-erbjudanden. Makten är berusande, men den har ett pris. Streamingtjänsterna faller, en efter en. De börjar fråga om jag vill betala. Obekvämt tackar jag nej. Det tar emot, men det går inte att stå rakryggad i den här stormen och rättfärdiga löpande månadsbetalningar till höger och vänster. Det får räcka nu. Suckarna avlöser varandra. Hemma i soffan när jag söker efter den senaste filmen. Vi har tyvärr inte den titeln. Vreden stiger. Det säger att den inte finns, men jag vet att den existerar. Någonstans. En snabb googling senare. Och jag finner filmen på en annan streamingtjänst. Jag är fångad i en värld där jag kan få allt men för ett utlöst pris. Samtidigt, 14 mil söderut, en liten småstad, befinner sig en ovetande man stöttandes på, Lea, sitt, stött, på linjär TV, <laughs> tv. Ja, tillbakalutad i soffan, färdig för dagen och måttligt engagerad i den senaste episoden av Bondesökerfru med kaffe och och räckhåll. Han vet inget annat än tablåns simpla spelregler. Oförstörd, likt ett barn som inte har någon aning om hur mycket ångest ett fönsterkuvert i brevlådan kan framkalla. Jag avundas och funderar för en sekund att följa hans fotspår, men hej, men hejda med när telefonen plingar till. Ett nytt avsnitt av HBOs True Detective har just släppts. Ja. Det kan väl vara så helt enkelt. Man är för benägen för att och, och låta sig mättas av de här simpla skådespelen alltså. Nu behöver man ju inte arrangera någon jävla cirkus på, på Rom alltså. Nej, inga äh, e gladiatorspel. Ni har, ni har, det är mycket billigare det här i produktionskostnad relativt sett alltså. Ja, problemet det är ju alltså underhållsknarkandet som folk håller på. Ja. Det är som och var, var, liksom bara börja där. varför lägga hela sitt liv på fantasiberättelsen när det finns en verklighet? Och Så Den är väl spännande nog skulle jag säga. Den här räcker här. och blir över för min del. Jag får andra för sin Ja. Mm. Ja. Faktiskt. Ja. Nu ska vi hoppa till verkligheten då. Okej. Okay. Ja Ja, faktiskt. Något som är viktigt ja, ja. att minnas nu här. Så helt plötsligt mm. får de för sig någonting här, förstår du. Försvarsminister Paul Jonsson, ja, tillsammans med företrädare för Liberalerna och Kristdemokraterna, skriver på SVD debatten den 11 april att DC-avtalet är en förutsättning för att Sverige snabbt ska kunna ta emot stöd från USA vid ett försämrat läge. Avtalet kan möjliggöra ett sådant stöd, men det finns inget i avtalet som anger att USA åtar sig att lämna stöd till Sverige vid kris. Eller krig eller kränkningar, däremot ger det USA rättigheter. Och, eh, re redan den obalansen visar att avtalet ur svensk synvinkel tillkommit ytterst lättsinnigt. Eller kanske ändå inte, men det, det kan vi lämna det här än så länge i alla fall. Och, vi kan ju notera dock att Finlands justitiekansler hade en del att invända mot. Det, det hade de han, precis. Då, men ja, det går ja. inte i Sverige. Ja, Avtalet går mycket långt i och med att ge amerikanska styrkor rätt att fritt röra sig över hela vårt territorium. Och det, det till lands, till sjöss och i luftrummet. Var de här rättigheterna kommer att användas i ett krisläge är en öppen fråga som inte besvaras i avtalen. En stormakt som USA kommer att agera utifrån sina egna nationella intressen. Ja, ja det är väl det kanske. Mm. Ja, och, och om det ligger i deras intresse att bjuda in sig själva så kan vi nog se dem som inbjudna då samma. Så kan man uttrycka det, ja. Ja, eller hur? Ja, ja, ja. ja. Det kommer jag ju var. inte gå att förneka. Nej. Jag ja. hittade en snöfästning här för övrigt, en mungipa. Ja, sådär ja. Den får sitta till eftermiddag. Ja. Och, och jag vet inte, det här, det här är liksom... Eh, ja, det här länkar oss strategiskt till USAs ledning alltså. Mm. Men det kanske, det, det vet vi ju inte, vi har ju, vi har ju antytt det blygt och försynt bara. Uh, att vem vet, det kanske skulle vara själva, kunna vara själva syftet med det här. Oh, jag har antytt det lite blygt. Oh, oh, var, va, va, ja, varför vi sitter här och tjatar om det för 82 000 gången så tro mig när jag säger att det, har något, att det här återkommande kommer i medierna på det här viset. Det är av en anledning alltså. Ja, att, att vi tar upp det gång på gång det är för att det kommer i media gång på gång och precis som du säger det finns en anledning där till. Mm. Vad kan den vara? Ja, precis alltså. Mm. Mm. Det räcker inte med att man i tri triumf kan säga när väl så att säga vi står inför fullbordat faktum att vad var, var det jag sa? Det räcker ingenstans. Det, det kommer inte... Jag, alltså, i, i, om ni, vi ska till, i mitt e e egoperspektiv då, så är det ju så här. Det, det kan ju jag känna stolt en gång då, så att säga. Och mm. konstatera då att jag, jag ser vilken fråga som kommer, att du lite, eller försynt påpekar någon då, du, du kommer aldrig på idén att du skulle försöka implementera den där eh, kunskapen eller förståelsen i, i andra då liksom, så att kanske kunde lugna ner några människor kanske och kunde få en lite mer ordnad övergång kanske. Eller, eh, jag förstår att det skulle komma då. Jag föreslår att fler eh, sätter sig in i det här eller beaktar vikten av att ta till sig det här helt enkelt. För de pumpar på så här av en anledning, tror inget annat. Mm. Så är det. Så är det. Det är ju det där med opinion som sagt var. Ja, mm. det är ju det. Mm. Och det, det. Det vet inte jag om jag har sagt någon gång det här med att har man opinionen med sig så kan man göra vad man vill och har man den inte med sig så kan man inte göra särskilt mycket alls. Ja, men jag... det är lätt. ja precis. Mm. Mm. Och, men på hela taget kan man ju säga så att nu är det ju mera partystämning i det här folkbildningsprojektet. Ja, jag förmodar att det är det på Voppis. Nej. Ja lite grann Bra så. Han ja, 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 ja. recenserar en bok av en Lena hon Ja, ja. Det, det är alltså, lite. en hon ringer i baksätet. Kan... Ja. Ja. Man kan inte placera mm. det. Men... Det finns en Jerse Einhorn också. Det finns flera stycken i alltså, familjen Einhorn som har. Ja det är så. Ja. Ja. Men jag undrar ju lite varför hon är tydligen läkare och virolog och grejer. Ja jag, jag såg det också. En bok om Putin och <laughs> Vi får jag vet inte, kanske du kan fråga Maria Sackar om den saken Ja, hon har hon... säkert ett intressant svar. Ja, hon hade ju något att säga till den israeliska ambassaden i alla fall. Ambassadören. Det. det kan ju mm. hänga ihop, jag vet inte. Hur som helst. Ja, nu säger Wolfgang så här, va? jag måste erkänna att jag från början kände en viss skepsis mot Lena Einhors nya bok. Kameleont är ju som byter färg för att smälta in i miljön. Ja boken, ja, boken presenteras som en dokumentärberättelse berättelse men omslaget för tankarna till en deckare. Och, och jag vet, ja, däckare och deckare, men i alla fall, den handlar ju liksom, rubriksättningen då eh, är ju då pedofilen Putin, sant eller dramatisering. Och, och ja, jag vet inte om Lena Einhorn som har ett rätt så gott anseende i, i den mediala världen och, och Wolfgang han måste ju gå lite mjuk, på mjuka tassar där. Här nu okay. Han kan ju liksom inte bara stövla på. Och, och det i sig gör ju liksom att med den rubriken borde, eh, om Wolfgang hade någonting vettigt att säga här i världen då, eller inte bara gjorde det han, nu måste han spela den roll han spelar, men ändå då. Så, så kan man väl kanske säga att han borde ju ha, eh, ja, hutat åt henne då och sagt så här kan du inte slänga omkring det hur som helst utan av fötterna. Ja, för jag tycker nog att den rubriken är just att klampa på. Ja, och, och tänk, jag är det, jag, vet vad, jag tror det är satt just med det som avsikt. alltså. Det kan vara så. Då. Ja, det är och, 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 och att Wolfgang inte hårdsågar den, det är ju... Och det kommer här förklaringen till det här. Då. Boken presenteras som en dokumentär berättelse, men omslaget för tankarna till en deckare. Den innehåller ett stort antal bärande dialoger om och med Vladimir Putin, som uppenbart är konstruerade eller där sanningshalten är omöjlig att kontrollera. Och, och... Kanske det är så i andra fall också, de här slutsatserna som Wolfgang kan det här tänkas gälla i andra sammanhang, fast kanske gällande svensk press som har skrivit saker. Det kan ju vara så man har lagt upp pedagogiken menar jag, i det här. Nej, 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 det låter Ja, precis. Mm. Men det hade inte varit något problem om Lena Einhorn skrivit en roman men nu presenteras innehållet i boken, som, eh, boken om Putins väg till makten som en dokumentär. Eller dokumentärt. Det ställer andra krav. Ja, ungefär som krigsrapportering skulle man kunna tänka sig. Ja. Mm. Mm. Som Wolfgang brukar skriva om annars. Ja. ja, jag vet inte. Särskilt som huvudpersonen är en man som har satt lögnen i system på ett sätt som eh, ja, till och med får Donald Trump, Trumps ljugande att framstå som oskyldigt. Oh, när de, det är ja, när de små det är det. gröna männen invaderade Krim förnekade Putin att det var ryska soldater bara för att en månad senare annektera den ukrainska halvön. Ja, då fick man ju aldrig svaret på den grejen helt enkelt. Det var ju därför han ja, gjorde ja. det då. Ja, jag vet inte. När Putin 2021 samlade hundratusentals ryska soldater längs Ukrainas gräns förnekade han alla planer på en invasion. Ja, Och... det tror fan det! Vad är det för jävla dumheter? Mm och kallade västvärldens anklagelser för hysteriska. Ja. Putin ljuger om allt utan att blinka och därför är han pedofil, beslutsatsen då om man ska följa resonemanget. Och det går inte att göra så, det vet Wolfgang Hansson också, så han staplar vidare i sina förklaringar här. Rysk desinformation försöker skapa kaos, förvirring och misstro runt om i västvärlden som aldrig skulle kunna tänka sig ljuga för sin mediala publik. Aldrig! Har aldrig nej, hänt nej, nämligen. Nej, nej, nej. Nej. Därför känns det aningen problematiskt när en bok om Putin eh, sägs vara dokumentär på det här sättet och blandar fakta och fiktion. Vänta nu här. Det känns aningen problematiskt när en bok om Putin sägs vara dokumentär på det här sättet och blandar fakta och fiktion. Men är det inte alltid så när de skriver om Putin? är inte det, det i hela stå... svensk media? Ja, men stå, sa han inte just eh, det här här uppe då liksom att eh, det, han framstod som oskyldig, Donald Trump, i jämförelse med storlögnaren Vladimir Putin alltså? Va? Satt lögnen i system på ett sätt som får till och med Donald Trumps ljugande och framstå som oskyldigt. Till och med. Är det någon annan som brukar begagnas av den här typen av metodval? Jag vet inte. Jo, jag, jag tycker det. Är ja. Ja. Ja, men det blir surt att välja på krig med, med Trump eller krig med Putin. Ja, Putin ljuger i alla fall om allt utan att blinka. Ja. Ja. Ja, det är lite som att se Netflix-serien, den där som man måste köpa och betala för. Alltså. The Crown, om det brittiska kungahuset. Det känns väldigt verklighetstroget, men det är ju lätt att glömma att många av detaljerna är ett resultat av manusförfattarnas kreativitet. Den journalistiska kreativiteten skulle man kunna säga är manuset till eh, artiklarna underhålliga varit i alla fall, nu är det inte riktigt så det går till men, nu, så, nu, men nu håller man på att veckla upp det här baklänges genom att till exempel jag sitter och vecklar ut saker och Conny sitter och spyr. Ut. Helst på min bekostnad då men, men gärna på de andras. <laughs> <Ja, just det. laughs> ja, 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 ja. I ett slutord som jag tycker borde ha varit ett förord skriver Einhorn. Detta är en bok som håller sig nära dokumenten. Vad innebär det? Det är en formulering, det står inte, nu lägger jag till igen. Alltså. Det, det, det är ju liksom någon form av formulering som man skulle kunna säga, det finns hela tiden i de här artiklarna numera. Ja, Enligt källor, enligt, ja, det står aldrig obekräftat, enligt källor liksom. Enligt källor, ja. Ja, Som vill förbli anonyma. Eller trovärdiga alla. källor. Ja. ja det är en populär källa mm. faktiskt, den trovärdiga källorna. Ja. Lena Einhorn har sedan tidigare i sitt författarskap använt sig av hybridmetoden, vilket inte hindrar att jag ofta under läsningen undrar var uppgifterna kommer ifrån. Som när författaren söker svar på frågan varför tog det så lång tid för Putin att få sin första utlandsstationering som KGB-agent trots att han kunde tyska? Hon ger svaret genom att återge en konversation mellan oligarken Boris Berezovski, putin Putinvän som senare blev Putin-kritiker, och FSB-agenten Alexander Litvinenko som Putin senare lät mörda. Ja, det där mordet det vet alltså Volkan helt säkert att det var Putin som låg bakom det. Det var ingen västerländsk underrättelse tjänst som gjorde det för att inte Litvinenko skulle åka hem och berätta massa roliga saker som han hade fått reda på. Mm. Han var inte dum. Eller om man bara refererar till Jane Hon skriver det, Eller om det är hon som skriver det. Nej, nej, men det, det att Litvinenko är mörd, mörd mördad av Putin, det, har, det vet jag. Att... Det vet jag. Okay. Det, det har Wolfgang skrivit för. Det är ungefär nästan som, ja det, det är nog lika mycket som, van... det är polonium på honom också. Ja, då så. Ja, gammalt känt alltså. Va? Nu tittar... Ja, så här. Ja, det här är ja Lätt mördad. Jag har pratat med kollegor som studerar, studerar med Putin, säger Litvinenko. Han kommer ingen vart för han låg med småpojkar. Va? Nu tittar Boris upp. Han var förmodligen fortfarande... Är pedofil, fortsätter Litvinenko. Det finns filmer på honom. Som är Donald Trump ungefär då? Mm. Med sex och sjuåriga pojkar? FSB har filmerna? Eller hade de? Nu är de väl utrensade? Boris Ritter sig abrupt. Nu lägger du av! Hör du mig? Nu lägger du av! Jag vill inte höra mer av ditt skitsnack! Putin som pedofil är en rätt allvarlig anklagelse. Ja, man kan ju tycka det, men jag vet inte. Men det där med Pissing, ja du vet Golden Shower. Och ja, det, här. Ja, det, det är inte inget föredöme det heller, men pedofili är värre i min ja, ja, men precis alltså. Så, så anklagar folk för pedofili och sådär med. Så kan man kanske även ur andra perspektiv kanske ligger lite lågt med så länge i alla fall. Mm, tycker jag. Är ovanstående ordväxling hämtad från Enkan Marina Litvinenkos bok? Ja. Eh, som sagt, en dissidents död från någon intervju med Ber Bereskovski eller ett resultat av Lena Einhorns inspirerad dramatisering. Eh, som läsare lämnas man i ovisshet, konstigt nog. Eh, ja, jag vet inte, det verkar vara ett modsoperande som är känt för, för Orkan helt enkelt. Eh, ja, jag säger inte att han känner att det är så här det går till annars, men man, man kan inte låta bli att slås av intrycket i alla fall. Jag an anklagar absolut inte Lena Einhorn för att ljuga. Tvärtom tror jag hon har försökt ge en så korrekt bild som möjligt av Putin. Det tycker jag var, lite, det var väl snällt, inte så snällt sagt kanske, av Putins väg mot makten. Men lockat till att ge det lilla extra som skönlitterära dialoger och intima detaljer kan tillföra. Och det är naturligtvis en poäng man ska inte hålla för omöjligt. Alltså det kan ju vara så att Ja, det här är en fetsågning av Lena Einhorn också, för jag tror inte hon har skrivit det där till själv, självmant. Alltså. Så kan hon också ja. Men Med mindre än att ha har belägg för det, det har hon inte. Nej, det kanske, inte. Kanske är det vinnarskallen som är Putins innersta väsen. Han kan helt enkelt inte acceptera att förlora. För trots min initiala invändning så går det inte att komma ifrån att Kameleont är en väldigt spännande och välskriven. Romanen ja, Känslan av att vara med mitt i skeendet snarare än betrakta det på distans ger en extra dimension även om det är omöjligt att veta vilka av konversationerna som är, har verkligen ägt rum och hur orden har fallit. Det är svårt att veta även i en traditionell biografi men då finns det åtminstone källhänvisningar som den intresserade kan gå till och, och de är oftast överensstämmande. Ja, ja, det är ju så. Ja. För de som fortfarande håller på med sådana här källhänvisningar. Ja. Mm. För den som följt Putin sedan han blev Rysslands president för snart 25 år sedan och läst den mycket trovärdiga och, och ja, tillförlitliga Masja Gessens klassiska biografi, Mannen utan ansikte, i ramhistorien välkänd. Masja Gessens är ju liksom, ja, det är ju det är en galjonsfigur för, ja vad ska vi säga? Allt sånt som eh, jag är inte uppskattar i alla fall. Det säga så. <laughs> ja, det är ett nytt namn för mig så jag har inget att säga om det. Men, Nej, men du, nu, det kan du kolla på bloggen. Det finns åtminstone mm. tio sidartiklar måste du finnas med henne. Mm. Du, ja, du har ju lagt upp hälften. Åtminstone. Det är jag säkert. Jag kan inte kommit ihåg ens en tiondel Och alla dessa jävla konstiga namn. Nej, men det är, en... men det är också lite lustigt för bilderna på henne. Där har vi inte sparat någon möda på att framställa i, i den dagen som jag tycker ska. Det okay, är passande. Det ja, har aldrig varit så synd om någon som om Navalny. Det är aldrig, alltså mm. Och de här, vad hette de där, Fittstim eller vad fan de hette det här rockbandet Pussy Riot. Ja, Pussy Riot. Ja, det blir väl det på göteborgska, Fittstim. Nej, Riot är ju upplopp så. Ja, men stimmigt. Ja ah, visst fan men Pussy det är ju kattunge. <laughs> det, det, äh, äh, ja. Äh, ja, det var en Göteborgs <laughs> slingring alltså. Ah, ja. Okej. Okay. Ah. <laughs> <laughs> jag kostar på med sånt jag vet att det kör på tid så det har inte tid. Och <laughs> mm, ja. Hur Putin återvände från Tid som KGB-agent i Dresden i det forda Östtyskland är svårt, svårt desillusionerad men genom lite tur och hårt arbete lyckades stiga graderna så han till slut av den alkoholiserade Boris Yeltsin sågs som den bästa kandidaten till att skydda Jeltsins familj och föra Ryssland framåt på den långt ifrån oproblematiska demokratiska väg som landet slagit in på efter Sovjetunionens kollaps. Hur de få Putin-skeptiker som trädde fram längs vägen antingen mötte en hastig död eller flydde utomlands. Lena Einhorns främsta bidrag är att komplicera bilden av Putin. <laughs> ja, det, det lutar mer så va? Mm. Enast stunden är den oförvitliga tjänstemannen som chockar sin omgivning genom att säga nej till muter. nästa så bygger han en dacha vid Finska viken för Sankt bornas skattepengar. Av ja, många i sin omgivning ses han som en förkämpe för demokrati och rättvisa. nästa ögonblick låter han fängsla människor han ogillar med påhittade anklagelser. Kameleont är en väldigt passande titel på flera sätt. Samtidigt ger boken en bild av en Putin som visserligen vill göra karriär, men som gillar att stå i skuggan och inte har några som helst politiska ambitioner. Jeltsin med flera får mer eller mindre övertala honom, om man får tro ett återgivet samtal mellan dem för att ställa upp i presidentvalet 2000. Men när han väl gör det han inga medel för att vinna. Kanske är det vinnarskallen som är Putins innersta väsen. Han kan helt enkelt inte acceptera att förlora. Det är därför han fortsätter kriget han startar mot Ukraina, trots att det hittills framstått som en svår felbedömning. Aj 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 aj. Vad sa hon att dela vare eller vad hette? Nej men han var ju fransman, han måste hitta du. Ja, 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 ja. han satt i samma som Woffi i alla Nej, jag så det här är ju liksom en ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är fantastiskt alltså. En sak är så här: det är att den här jävla pedofilin ligger och bubblar hela tiden. Ja men att de skulle hitta mm. Bildvis ja, på, på Vladimir Putin hemma hos Epstein alltså. Mm. Då, då, då <laughs> kommer jag bli förvånad. Det kommer jag bli. Ja men så. Mm. Ja. Ungefär så ja. Då kommer han sjunka betydligt i aktning. Ja. Men det, det kan... är just det här att ja. det ska liksom det är hela tiden ligger den skiten och Ja. Mm. Alltså. Ja och, och... Ja, det börjar bli rätt tydligt här och, och Alex Schulman dyker upp här. Jag trodde han, skriva, han var uppe med en igår, så jag tänkte, det var väl inte så mycket. Men nu blir vi lite förvånade här faktiskt. Och det här, om man förstår tillräckligt mycket att läsa i Fiskinälven i och allt hur man kan göra nu för att ta reda på hur framtiden ska se ut. Kaffesump och... Ja, E-blad. Men, ja, men sånt där liksom. Mm. Och ja. Det, nu kan det börja bli riktigt tydligt om man tänker till här faktiskt. Och, eh, vi ska inte vänta då på en skock egennyttiga marionetter Att alltså våra politiker, folkvalda där. Och att de ska ta tag i frågor som de inte har varken moral eller ryggrad nog att hantera. Det är ju inte så att de kommer... Eh, det är ju några fåtal gånger som Carl Bildt och, och hon När hon åker ut och sjunger We, we shall overcome då. Men, men i dagens läge så hade det nog inte, gjort, det hade nog inte blivit så, nej. Det är Nej. ju bara att konstatera att de här ja. politiska marionetterna, det är ju de som har lett hela vägen hit. Ja. Så vad är det för ledning mm. vi har haft då? Ja det kan man verkligen fråga sig. Och, och Upplysningsarbetet, liksom, ja, det måste vi hantera. Vi måste kommunicera eh, de här människorna. Vi, samhället alltså, måste kommunicera de här sakerna som vi uttrycker som problem, eller upplever som problem. Precis som vi måste adressera det ja, monetära systemet, eller monetärmekaniska systemet, det valutafinansiella systemet. Då vet vi en sak som är till, tillhör här och är liksom bärande. Hur, kan, hur skulle det vara liksom om eh, orten då hade koll på hur det här fungerar med, med, med geopolitiken? Om vi lyckas bryta ner det så mycket och, och Ja, så att säga, pengar gillar ju dem. Och, och, jag är säker på att alla inte kommer bli lika nöjda när de kommer på vad pengar är för någonting. den gånger vi har pratat med folk från sådana ja, ställen. Eller, mm. ja, vi, vi hade ju lite grann av, av det där. Det är ju ja, inte de, ja, de som är, är trögast med att förstå de här sakerna. Nej det är det absolut inte kan man säga. Det, det är mycket lättare att hålla i, i ja, vi har ju varit då i på ett antal ställen, Tensta, Rinkeby Ett antal gånger. Rosengård var, jag var ja, med i Rom, men äh. var det där också. Ja, jag har kört över hela landet. Men det, man kan säga så här, det, det gick inte li, riktigt lika lätt i Umeå. Nej du, det går lättare i Rosengård och i Tensta än i <laughs> Det kan man lugnt säga. Ja. Det kan man faktiskt säga. Mm. Ja. Det kan man säga. Och det, det handlar om att vi måste kommunicera ut informationen på ett sätt som alltså ger en tillräckligt tydlig målbild för vad det, vad det här är för någonting. Vad är, vad är problemet för någonting? Vad är, vad är det för problem med som är värd namnet? Och, och jag är säker på att de, de i alla fall jätteövervägande delen kommer att sympatisera med det sättet att se på det här. Och, och det... Jo. Det är därför man ska säga, och, och som det här med Leo till exempel, då, då är det samtalet handlar ju om det till stora delar. Det är ju liksom bara det är lite olika tagning på vad det här är för någonting. Och, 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 men det är ju ingenting som, som gynnar, alltså, vad ska man säga? De är gangsters fast med några nummer större kostym. Liksom. Det är bara så. Mm. Och jag tycker speciellt avslutningen är rolig med Victor Baut där. där det blir en ryck, ruggigt ryck, bra kombination faktiskt. Och det är en ganska känd vapenhandlare kan man säga. Så han som byttes med USA mot den här basketspelaren som rökte Mariana då. Mm. En, en tjej då. Mm. Och, och de bytte ut Victor Bout, Men Victor Baut han var ju liksom en sån här och Leo frågade mig vad jag trodde om Victor Baut. Och jag svarade att jag, jag trodde att Victor Baut har, har gjort en Deripaska och förklarar det här med Deripaska. Att han har ju mutat alla han kan muta i Sverige naturligtvis för att mäta, mäta vilka som tar emot muter mm. och, och jag är helt säker på att eh, Victor Baut, han har sålt vapen överallt, att man kan sälja vapen för att se vilka det är som köper vapen och var de levererar dem någonstans. Det är alltså en kartläggning av... Konten. Ja, precis alltså. Av, vapenleveranslogistiken då. Mm. Ja, och det här... Och när man har klart, så har de grejerna klart för så kan man agera på det. Ja, just det, precis så. Mm. Och, och, men det roliga var att Leo han hade väl sett det där från ett lite annat håll, men han kunde ju liksom också mm. konstatera att så var det ju, för kan Jansson. man ju också ja. se det och det är ja. faktiskt till och med lite bättre. Ja. <laughs> det passar liksom. För det så det jag föreslår att ni tittar på den där och det, det, det är liksom lite spännande. Mm. Helt enkelt. Hur ja. lång är då? Nej, ja, det är en timme bara sådär. Så mm. Upplysningsarbetet är alltså allas att utföra både externt och internt för sig själv. Alltså. Och i den här artikeln av Alex Schulman så noterar vi även Forsta och gymnasiumtrakterna, För det här är, det har inte varit så där riktigt så lite social ingenjör, ingenjörskonst. Som man kunde föreställa sig faktiskt. Det är lustigt det här faktiskt. Och, och han, han pratar om en miljö här. Så, som finns lite överallt i Stockholm. och, och ja, det är närheten av grejer till exempel. eller ja, det, det, är liksom, det är samma tid som de här är skapade också. Det har funnits ett sinistert anslag i den här sociala ingenjörskonsten. Fan vad konstigt! Ja. Hur som helst, han skriver så här, en 39-årig pappa skjuts ihjäl framför sin son när han konfronterat ett gäng. De små tecknen på att människor har fått nog och en att en folkrörelse mot våldet håller på att bildas, ersätts av rädsla. Eh, det är en mardröm. Och, och, ja, det är något med den här platsen där 39-åriga Mikael dog i Skärholmen. Eh, jag ser bilderna på mordplatsen i tidningen. Eh, jag har aldrig varit där, men jag känner igen den ändå. En gångtunnel under en väg, missfärgningar av rost på räckorna, klotter på betongväggarna, gatlykter på rad, varannan lampa fungerar. Leo kommer från Jordbro, så där. jag kommer från Västerhaninge i, i, i Stockholm. Då, också. Eh, det, den platsen är så otroligt bekant. Eh, jag hade en sån gångtunnel i Farsta när jag växte upp. N när man gick där skulle man ner till Farstahallen och, och bada. Jag har gått där tusen gånger. Man kan se den tunneln överallt. Det är nästan som om den, är, den där gångtunneln i sig är mytisk för platsen är förort med stora bokstäver är. Det fanns ingen tydligare bild av en Stockholmsförort. Det här är någonting som går igen alltså och, och det är jag den första att skriva. Och, och för all del, det finns några sådana tunnlar i jordbruk också. Den vid pendeltåget till exempel, det är helt säkert. Den här som Alex Holman pratar om, det ligger vid Farsta gymnasium alltså. Och, och det är mellan Magelungsvägen, eller den som går bort mot, ja Magelungsvägen är ju under pendeltåget där då. Men är det den de menar? Och är det alltså där det händer? Far och son cyklar fortfarande just ljust ute och det är vår i luften. De är på väg ner till badhuset. Ett gäng står i tunneln när cyklarna passerar. Någon sorts konfrontation äger rum. Pappa stiger av cykeln, går bort mot gänget för att säga ifrån. Han blir skjuten i huvudet och avlider. Den 12 sonen blir vittne till mordet och det är han som får ringa 112. En plats som lyser och sjunger av förort som en saga, i en saga. Ett dåd som i sin meningslöshet och kyla utgör kärnan av den skräck gängkriminaliteten lamsnår samhället med. Det är som om allt händer är en perfekt storm av mörker. Och det är väl lite grann det där. och vad gör våra politiker åt det? Vad är det här mörkret? Varför pratar vi inte med de gängen då, då? På det sättet. Prata med dem, kommunicera med dem. Mm. Va, va, hur ska det annars gå till? Mm. jag menar, gärna, nu... gärna, ja, Helst väldigt gärna offentligt. Ja, men lite så. Mm. Bju, bjud dem på så att säga, chansen mm. att komma in på jämlika villkor. Det, det vore väl rätt. Låt dem berätta om sin verklighet. Liksom. Och vad som är problem med hur ska man hantera det här och så vidare. Mm. Ge sin syn på tillvaron i det här. Ja, och man, man ska, jag är riktigt klar, för att Våra politiker är inte särskilt säga, pigga på det. Det verkar inte som att Magdalena var så där jätterå, eller var mm. Det vart inte så bra det där. Nej det verkar inte mm. så. Mm. Och sen de har ju problemet då naturligtvis politikerna. Det är ju om de här människorna under dem helt plötsligt får en problemformulering världen namnet. Ja mm. då är verkligen det verkligen kört. Mm. Liksom det, och det vet mm. de ju. Jo men det är, liksom, det är precis det där där, där, där fyller ju Leo en jävligt viktig roll i de här sammanhangen då. Och, och sådana som Leo. Det, det är ju liksom inget snack. Jag menar om de här människorna får klart för sig att de är ju rånade in på bara benknotorna fast de inte riktigt begriper det. Och, och för, för sanningen är ju den att de, om polisen inte ville ha det här eller djupa staten inte ville ha det här så fanns de inte alls. Utan det här är ju, de här spelar ju i en liga eller i ett spel som så att säga är riggat av den djupa staten åt båda håll alltså. Mm. Precis som i alla andra konflikter. Det har aldrig någonsin, någonsin, någonsin varit på något som helst annat vis. Nej, Nej man ska ha en sak jävligt klart för sig. Det här systemet överlever inte utan ja, människor som Leo och sånt som väljer den sidan av livet. Och mm. tror sig kunna stå utanför och vara lite kriminella och grejer sådär. Ja. Det är ju bara att lyssna på Danny Hems senaste låt tycker jag. Det är... Ja. ja. En, gang en gangstervärld. Mm. Men det är inte kul att vara gangster och upptäcka att helt plötsligt att fan, mm. det finns större gangstrar och de någon mig utan att Ja, ja är precis. märker det. Alltså. Mm. Det är surt. Ja. Mm. Också det som sker sen. Jag tänker på det som en ond saga. Och i den sagan är också polisen hjälplös. Stor polisinsats, blåljus överallt i förorten men inget händer. Polisen tar några som de tror kan ha underlättat för mördaren, men de griper ingen misstänkt. Och, och Dagarna går och långsamt infinner sig en känsla av vanmakt. Så I Sverige går det tydligen att avrätta en pappa som ska cykla upp med sin son och bada. Det går att skjuta honom i huvudet och sen komma undan med det. Det finns ingen rättvisa. Nej, och kommer, Åker han fast så dyker de där jävla advokaterna upp. Ja. Då har alla klart för sig nu. Och, och ja, Det verkar som att det till och med finns åklagare inblandade. Tänk vad konstigt. Ja, mycket, mm. mycket muntligt. Nu tar alla istället ett steg tillbaka, stänger in sig i sina lägenheter och står och tittar ner på torget från lägenhetsfönstret. Alla medborgare som var rädda förut nu är nu ännu räddare. De små tecknen på att människor till slut fått nog, att en folkrörelse mot gängen håller på att mobiliseras, riskerar att snabbt försvinna. Alla fäller ner blicken i gatan och passerar. Det finns bara en person med civilkurage i Stockholm och han dog. Ja, alla backar. Polismästare Karin Götblad eh, manar marsvinnen alla kamp. Som tidigare sagt att eh, det är dags att stänga av TVn och ta tag i saker. Hon reviderar nu. Efter mordet i Skärholmen uppmanar de svenskarna. Gå inte fram till ett narkotikapåverkat ungdomsgäng sent på kvällen. Säg däremot åt en åttaåring som skriker på biblioteket. Ja... Det är perfekt storm av renaste mörker. Alla onda stjärnor står rätt i den här historien och nu tar alla ett steg tillbaka, håller sig undan, gömmer sig, stänger in sig i sina lägenheter, står och tittar ner på torget från lägenhetsfönstren. Och Ute i förorterna vinner gängen ytterligare mark och ockuperar fler platser. Kanske står mördaren just nu Ja, i, i en annan gång gångtunnel med sitt gäng och nu har han ny hos kompisarna. Hans status i högre nu, för nu har han mördat. Kanske spänner han blicken i ännu en person som idiotiskt nog har varit ute, som har oturen att passera honom med en cykel. Ja. Det verkar precis som det här sitter ihop, allting i ett opinionsbildningsprojekt eller folkbildningsprojekt kanske vi snarare ska säga. Ja det kan man säga. Jag tycker det rullar dessutom mot en failed state. Ja, ja vi kommer ju tillbaka till det alltså. Mm. Och allt fler, ja man ska säga, varför ska vi än rösta? Vi var inne på det. Och det sker en rörelse som inte bör underskattas i Svenska Dagbladet, kommer det också ovanpå det här. Och Jättekonstigt faktiskt. Allt fler partikollegor, gör som ja, en på politiker här då, ja, då, samarbetar med Moderaterna, så samarbetar med Socialdemokraterna. Men kommer det här att ske också på riksnivå? Det finns en avhopparverksamhet för en viss typ av moderater, det som har allierat sig med fienden. På mötesinbjudan står “Hur tar man sig ur dessa samarbeten på ett bra sätt?” Att ta sig ur samarbete är lika lätt eller svårt som det är att göra slut med någon. Tar det slut så är det slut. Ja, och det är Mer intressant vad man gör i samarbete kanske. Det säger alltså den här Rasmus Törnblom som själv Ska delta. Kommunalrådet från Lund ingick ett samarbete med Socialdemokraterna efter förra valet. Seminariet rekordmånga samstyren. Eh, ja, med S, bra eller dåligt. Eh, är ju öppet för media. Eh, på Moderaternas stora Sverige-möte handlade det därför om honom och, och, och som rubriken antyder en hel del andra. Ja, partipolitik, tror du det? Är det modernt nu då? <laughs> Nej, det är inte så. Nej, jag tror inte jag kommer att straffas av väljarna, säger Rasmus Törnblom. Tänk det tror jag. Mm, jag, tror inte jag tror inte huvudsaken är att vi har folkvalda som håller sams med varandra. Nej, det är inte själva poängen. Nej. vi får för samarbete och alltså absolut så. Men... Frågan blir ju naturligtvis, vad fan ska vi med politik? Mm. Ja, eller Vi har länge framfört tesen att det är ekonomi som styr politik. Mm. Man, man ser bilden här, då. barnhandlaren till vänster och Magdalena till höger, så håller de en pärm eller någonting. Mm. Mm. Mellan, mellan sig. Så det enda som saknas, det är ett litet i i en cirkel på den pärmen, så har mm. två vingar. Mm. Ja, precis alltså. För medan Ulf Kristersson slöt avtal med Sverigedemokraterna på Tiders slott så tänkte många av hans partikollegor tvärtom. I fler än 50 kommuner och tre regioner bildade Socialdemokraterna och Moderaterna i gemensamma styren och sedan dess har fler tillkommit. Senast förra veckan meddelade Moderaterna i Region Kronoberg att man överger vännerna i den gamla alliansen för att bilda ett majoritetsstyre med Socialdemokraterna. Och I Tyresö kommun utanför Stockholm lämnade Socialdemokraterna sina samarbetskollegor för Moderaterna. Och Det här är jättekonstigt. Tarasmus Törnblom är bakgrund som muffledare följer utvecklingen och samarbetena genom ett eget Excel-ark. När, när jag inte är kommunalråd så, så doktorerar jag i historia så jag är väldigt intresserad av vad vi har varit och vad vi är på väg. Allt... Att allt fler moderater och socialdemokrater går ihop runt om i landet är inte alls konstigt utan en konsekvens av ett förändrat politiskt landskap, säger han. Sverigedemokraternas närvaro omöjliggör klassiska majoritetsstyren. Ja, man, man får väl säga som så i alla fall att det är goda har fört med sig liksom, att den här ab säga, absolut totalfördummade, eh, ja, Polariteten som har varit den upphör ju i alla fall då. Mm, mm, det blir någon form av vad fan är det här för någonting. Då? Jag, vet, ja, jag, jag vet någon fackföreningsordförande där i, i Metall och på regional nivå som... som det, är, det finns inga socialdemokrater, alla är sverigedemokrater men då väljer honom ändå för han är liksom... Han är deras gubbe liksom. Mm. Sådär, ja. Faktiskt. Och, och det, det senaste decenniet har vi sett många fall av skakiga och små där Det hämmar utvecklingen i en kommun, säger Törnblom. För honom är det inte särskilt svårt beslut att börja samarbeta med Socialdemokraterna i Lund i en lågkonjunktur som nu. Det är stabilitet som är viktigt. Alltså. Jag tror inte jag kommer straffas då, säger han. När jag knackade dörr i valrörelsen var det väldigt många som sa, kan inte Magdalena Andersson och Ulf Kristersson regera tillsammans? Så kan det ske, eller vadå? Ja. För Ida Andersson, moderaternas toppnamn i Region Kronoberg, var det inte ett lätt beslut. de hade en enhällig regiongrupp med sig när det såklart klart att partiet för första gången skulle inleda ett samarbete med socialdemokraterna i Kronoberg. Men frågan blir ju då vad vi ska välja för överhuvudtaget? Mm. För det är ju partiet som styr vilka som kommer där. Ja. Och vi har ju haft koalitionsregeringar För det här landet. Mm. Men jag tror inte vi ska ha de här partierna. Jag tror det heller inte Jag äh. har aldrig på partier. Så. Nej. Nej. Faktiskt. Ja. Faktiskt alltså. Ja. Nej, alltså sågfrågor är ju föredra. Ja. För de jävla ideologiska. Mm. Ja. Naja. Ja. Men med det sagt så är det klart att det måste finnas en filosofi också bakom. Men, men, men hur, hur svår är den filosofin egentligen? Det kan man tycka ja. Den, den är ju så svår som man gör den. Man så måste är, nästan säga jag, om den inte är idealistisk så är den inte mycket att ha helt enkelt. Ja, det blir ju så. Nej. Sätter man sig ner och bara tänker en liten stund på det här, så inser man att det finns två riktningar vad det gäller mm. filosofi. Det är egen nytta eller allmän mm. Vilket som är mest håll hållbart? Jag kan inte räkna ut det själv så har jag inget att säga. Det då ska man inte ha är... tycker jag. jag bara, Nej då ska man inte ha rösträtt. <laughs> Fine, den Ja. jag. Mm. Mm. Ja och det här är något viktigt. Alltså det får svårt att se om hur mycket det här kommer slå igenom. Men eh, det sker en rörelse som inte bör underskattas. Vadå underskattas? Det är väl jättebra om den blir alldeles för stor? Den ja, kan, kan knappt underskattas. Nej. Man ska dit här? Ni ska väck. Era polariseringsgrupper ska bort. Det ja. ska inte våna med partitiska... med Nej men Hur kan man ens tro? Befinner vi oss där vi gör eller inte? liksom? Ja, visst. Vilka är det som har lett oss hit? I grund och botten så är det ju vi oss själva. Då, men, ja, Wallenberg visst, har ju vi lett oss via sin proxy politiska ja. partier. Ja. Eller företagsintressen har ju lett hela världen. Ja. Det mer med det. Ja, som sagt är det fågeln som de håller i sina händer. Ja, det kan man fan fråga sig. Mm. Ja. Ah, ja, det är jag som skrivit det. Ja, Frömmen, mm. ja. Ja, ja, precis. Väldigt bra bild annars. Jag tycker om med lite skills. Det är ett, ett, ett litet i en cirkel. På ja, precis. <laughs> Det behöver inte vara så jävla litet. Nej. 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 och sen är det också i, i bakgrunden där svenska flaggan och NATO-flaggor. Jag ja. förstår inte de som inte ser H-korset i NATO-flaggan nu när det dessutom hänger på sn ja. lite snett. Alltså. Det ja, men ja. Har, du, har du en gång sett svastikan där? Så. Ja. Det har du sett. Ja, det där är lite konstigt. Är det? Ja, det... Faktiskt. Slumpvald bild troligtvis. Ja, det tror jag också. Ja, och, eh, ja, jag valde att ta upp den här idag då och det handlar om Christian Birkeland. Mm. Och, <clears throat> det finns förmodligen inga patent undangömda what so Visserligen gömde i Farben alla sina patent i Sverige. Ja men det var en gång ja, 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 visst och Visserligen det. har Musk sagt att problemet med batterier är att det finns massa patent som, som ligger i vägen och hindrar utvecklingen, men han kanske ljuger. Ja precis alltså. Och, och den här grejen då med patenten det, det, det är ju liksom speciellt för PR Patent och registreringsverket skapades naturligtvis utan, inte utan anledning utan men, men det fanns en tidig förelaga där från 1668. Och då talar jag inte om den svenska riksbankens bildande utan det kom på något vis samtidigt de här grejerna. Samma vi, ja. men, men sen kom det sin ny, nyare form och tappning och då, men då hade det varit vinkongress och grejer. Men, men då var det liksom Mm. Det här... ja, alltså, det, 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 alltså, frågan om uppfinna patent väcktes vid 1809 års riksdag, det är alltså i Sverige. Så 1819 så får vi då mm. det här med patent och sånt. Och, mm. och första patentlagen i England 1623. Men precis som du nämnde så nämner han tillbaks, men vi hade ju en föregångare. Vips är vi 150 år tillbaka i tiden. Ja med Sveriges roll i detta. Ja precis och, och det här är lite sådär speciellt för det handlar, då är vi nere på stormaktstiden och, och vi är nere på Westfaliska freden. Vi är vid, för, nere vid nationalstaternas bildande. Vi är nere vid Stockholmsbyråkratins införande överallt. Ni vet den där som den där spelgubben, fotbollsrigade spelen riggade så alltså. Den gubben tyckte nog mm. att man hade förstört allting på hela jorden i 350 år. Han alltså. Mm. Och det är snart 50 år sedan han såg ja. <laughs> <laughs> <känns> mig. <som> så. <laughs> ja. ja. Ja, ja, ja. Och, och, och jättekonstigt, det, som liksom alltid, det, det verkar på något vis som att vi alltid är med lite, så på något, lite sådär undanskymt vis, men alltid tidigt. Alltså, vi var med vid bildandet vid BIS och vi har en del i, i den här banken, och, eller Sverige alltså då. Ja. Men aldrig i h och alltid sådär, aldrig sådär äh, görsint. Äh, efter 1600-talet så... Då blev det liksom... Det my, mycket mer diskret alltså. Aha, ja. Säkert. Ja, och frågan om uppfinna patent väcktes vid 1809 års riksdags när man hade infört Högsta domstolen. Jag vet inte om det här, om det här med rättsordningar och sådana grejer, för det kanske inte var så stor idé tidigare. Man måste kanske ha det andra på plats först. Det är en fördel att ha ett rättsväsende ja. på plats om du nu ska införa patentlag eller lagar över Ja men så kanske, ja. Ja, men det, det tror jag kan vara en bra grej. Ja jag lagar utan ett rättsväsende. Ja men jag tror det, det är en bra grej. Alltså. <laughs> ja, det, verkar, bra att man, jag det var ju bra att man gjorde det här på det här viset. Och alltså. mm. ja, så var det där med kungen också, kungligheterna. Och, men vi kommer ju tillbaka till det här alldeles snart alltså, för det verkar börja bli lite strul med det där. Mm. Faktiskt, och, och det visar sig då att de här med röntgenstrålar och sådär, var, han var ju väldigt... Eh, ja omsög kring sig. Ja Birkeland, ja, Birkeland han var liksom före Wilhelm Röntgen där till ja, jag. Men det har aldrig framgått så att, För övrigt tycks det inte ha framgått någonting alls som Birkeland har gjort där. Och han hade ju hela jävla fissionsprocessen klart först redan 1906 där när han åkte till Japan. Det gick inte så bra med den avhandlingen när han åkte hem. Han råkade ju dö där och, och papperna försvann. Ja men det var ladd... Han skickade de här breven 6 eller 7 men sen dog ja. han inte förrän 16 eller 17. Han dog ganska jag tror tidigt för där? Tio... Nej, jag tror, han dog 10 år efter att han skickade brevet. Men han delar ju ändå ett, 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 ett intressant karaktärsdrag som den här uppfinnaren verkar mm. ha med många Jo just andra. Men det, det måste stämma för 1915 eh, ja, planerade han ett patent mm. på strålning för att behandla cancer. Det. Jag har för, ja, för mig det är livet. Mm. Men så här, han, han, han delar ju ett intressant karaktärström med många sådana här uppfinnare och kluriga gubbar så de verkar lite nervösa och tar ju ofta livet också. Ja mm. mm. precis. <laughs> Jävla märkligt det där. Han ja. de på geniala saker och ja. så... Och, och nu visar det sig då någonstans att det är, den industriella revolutionen i, i England framförallt verkar ligga, ligga lite tidigare. Typ på 1600-talet redan. Mm, tänka sig att man kan mm. dra det ända dit här. Mm. Det var ju förvånande. Ja det var ju ja. konstigt. Men Jag... det, det står någonting jävla intressant här nu. Det var inte det. Det här så. Jo, här så. Det här är en jävla intressant formulering. Eh, ba, ba, ba. Genom att katalogisera och ja. kartlägga flera århundradens uppgifter om sysselsättning kan vi se att den historia vi berättar för oss själva... Om... Vad har sagt om kultur? Kultur är historien vi berättar om oss själva, för mm, oss mm, själva. Både intern, in, ja, enskilt och... Ja. Jävla intressant formulering. Intressant. Ja. Ja konstigt det där. Mm. Mm. Hur det kan bli. Och, och, den historien berättar vi själva om Storbritanniens historia behöver skrivas om. Så här, nah. mm. och då, om det är så att historia behöver skrivas om och hej oh, hur, fan är bra? hur bra är det med ett skolsystem då som bara matar in och aldrig lär ut att ifrågasätta den historien. Ja det är ju i fråga Ja, frågan frågan frågan, mm. ja det, det blir ju direkt en ja. fråga. Ja. Och sen är det så utan finns historiska händelser som det är i lag är förbjudet att ifrågasätta. Ja, då vet jag inte riktigt vad man ska behöva säga egentligen. Ja. Mm. Och sen har Candace Owens där, hon har gjort en konst i liksom... Mm. Ja, hon, hon är trött på det här med, med liksom att vara ekonomiskt krav till förplanerade krig liksom. Mm. Ja. Och på tal om förplanerat så har vi en beef med han. Mm, just det. det är han Ben Shapiro ja. Ja. Men det är ju inte alls riggat. <laughs> nej det tror jag inte på fem år. Jag kan nej, nej, det kan inte tänka mig. Nej, jag jag nej därför, det kan jag inte jag heller. Jag skrev också sånt. Ja. Möjligen lite riggat förefaller men ja. alltså, så. Möjligen lite ja. Men nej jag vet det, fan alltså. Ja. Men det, är det i alla fall just nu, det är det ju mest för amerikanska opinion. Här. Ja. Det lär ju bli det också. Ja. Krig ut trots allt. Och på tal om kungar och såna här grejer 1809 och kungens makt försvann totalt. Det var inte riktigt så riktigt men det sa så i alla fall. Mm. Och, och, och ja, gamla monarker och såna här grejer. Och Arvet alltså det där psykosociala arvet som det man har implementerat i befolkningen. I USA finns det en tankesmedja, den är av de främsta som finns överhuvudtaget. Då. Heritage Foundation heter den. Och ja, vad ska jag säga? Det är liksom det psykosociala arvet alltså. Så, och det är en tankesmedja. Man måste nästan tänka efter och känna då liksom någonstans att vad är, vad är liksom är det planerat det här? Är det indoktrinering på något vis? Eller hur har man tänkt här? Och läser man på lite om det här då och det här, det här går liksom. För det är de alltså som har anmält och begär, begärt, begärt ut de här vad heter det, visumhandlingarna för Harry, prins ja, Harry. Ja, precis. Och, och man kan ju liksom bara spontant känna då att ja, men vänta nu här. Eh, om, om man har ljugit i de där, hur fan är det? De måste ha hem till England då. Alltså, det är Så mycket klart. Men där är det ju konstigt med den här koncessionsordningen och eh, ja, Williams donna fick ju, fick ju cancer och, och pappa verkar lite rasslig i den också. Så, så ja, då, då är Harry kvar, antingen han vill eller inte. Liksom. Men hur går det egentligen? Är inte hans pappa, är inte hans pappa Hewitt uh, och, och, och ryttmästare som hade uh, i, i det vet vi ju inte men... Nej, nej, nej men precis. Alltså, men då, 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 då kanske man måste vara säker på den saken mm, menar mm. och, och då lär det ju bli ett DNA-test och då kommer ju naturligtvis uppkäftiga svenskar då säga så här. Men du, vi, vi har en idé om femte V. <laughs> Som Karl Gerhard brukar sjunga om. Ja. Med Blev han en intim en med hovet? Liksom. Mm. Mm. Ja, tid alltså. Mm. Mm. Och lo logiskt nog med Serafimen. När ja. året blev han intim en, en och belönades logiskt nog med Serafimen. Serafimen ja, vad konstigt. Mm. Det, det verkar ju liksom... ja... Och Donald Trump där, och det här är lite kul faktiskt. Alltså. Man, man säger då att eh, då, ja, problemet för Trump är att han är full av alla dessa motsägelser. Han är en slags tabula rasa på politik alltså. Han är, är liksom... Det, det, det är ju någonting som man tror då att den, den sociala delen av... Fenotypen, alltså, ja, så att säga, är den alena salgörande men det är ett blankt skrivet blad i mm. övrigt och Trump är liksom inte, går inte att lita på i det avseendet. Alltså. Han... Som Putin eller? Ja, lite så ja. Mm. Och det är klart att de här som befinner sig då på den här, ombord på den där fågeln med två vingar då och eh, riskerar att bli ärtappade som just det. Ja, de tycker ju inte det här är roligt alls. Alltså. Nej, det gör de inte. Det är inte svårt att förstå. Ja. Kan man gå och ta. Och det där kan vara också bra att tänka sig in i nu faktiskt. Det, det är en hel del saker som man ska tänka på och, och det är, den här då, den, den skiljer sig då från den här Heritage då, heritage, heritage då eller motsvarande då. Det, det är inte, inte lika som hermitage, alltså, utan hermitage det, det, det är eremiter. Hermit är ju engelska Men Det, det, här, är lite det här är ju inte liksom engelska ord i grund och botten. Det är, inte, det är liksom inte så. så det går längre bak. Det går längre bak än så ja. Mm. Och, och, men det betyder ju att gömma undan då. Hermitaget, eller ermitaget, säger vi då. Ja. Och sen har engelsmännen gjort det, men det är ju liksom, de har ju varit rätt duktiga på att förflacka. Men istället för den här, med den här förflackningen då man, man nämner det så tar man ett nytt ord. Liksom, då blir det lite annan betydelse. Mm. De gör fler träd liksom, och de blir inte lika höga, de når inte lika högt helt enkelt. Lika långt i sin räckvidd. Bus buskar, ut, Ja, musik, precis. Heritage är ju en sak, liksom, Hermitage är en annan. då och, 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 så där har man hållit på och lekt med, med det engelska språket. Ja. ja, det är inte bara Sverige som ja, har Jag av det. Jag, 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 liksom, jag tappar liksom, allt intresse för det där. Alltså. Det var bara skit, liksom, tyckte jag. Alltså. Och jag fick syn på de här jävla, att kineserna tyckte att svenskarna är det språk på jorden där det når högst. Liksom. Det, är den ja. största räckvidden i liksom. det är som ett prickskyttegevär. Liksom. Och, då, och, då har man, och där har man istället kompletterat med att man kan bygga ord. Man kan ta vilket pricksäkert ord som helst och bygga på lite. Eller sätta ihop det med ett annat ord. Liksom. Så det blir, en helt, det blir något helt annat. Och ja, de här grejerna är bra att känna till att det finns. Annat, för det är de som har begärt ut det här. Och det kan man väl säga så här. Det här finns någon som, som någon form av del i vad som ska motverka den djupa staten. Och det är värt att läsa läsa en gång i alla fall. Så, och det här ska alltså inte blanda samman med Bill Browder, han med Swedbank, gjorde anmälan på Swedbank, som alltså har en, en, en fond då som heter Gömma undan fonden då. Och, och det, det, man, man, man liksom, det är men liksom. Okej. Ja, men ju det här. Det är när ja, ja. ja. man ser det som man. <laughs> ja, men, <laughs> ja, men alltså. Du vet när jag stod där, jag tänkte, han var dumt liksom. Så är det, men ska man hålla på sådär då måste man liksom, ju ja. Ja, men Det är ju lika jävla dumt tycker jag, den internationella symbolen som men Jag, som ja. som Nej, men jag, är liksom, jag har ju sagt det rätt många gånger under genom åren sådär och, och, och jag tror det började ungefär <laughs> samtidigt när jag kom på att det var ju faktiskt Bill Browder som anmälde Swedbank så vad Bonnesen håller på med egentligen. Det, det, det verkar vara något helt annat än att bli åtalad för en massa dumheter sådär. Alltså, måste mm. liksom... Nej, det, det är inte riktigt som det ser ut. Alltså. Det, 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 är, det är ett par, par år sedan nu. Ja, det börjat, då tog jag upp den, fonden den här fonden hela tiden. Men, men ja, som sagt, så, så jag tror inte man döper och undan fonden gör Gömma undan-fonden. Inte utan en tanke i alla fall. Någon har tänkt någonting med det namnet. Det är helt jävla säkert. Så, ja, så, så, så det, inte, det är liksom inte det första man kommer att tänka på då, oftast. Det är inte slumpmässigt. Och Maria Zakharova har som sagt svarat då, den israeliska ambassadören. Eh, ja Eller hon har eh, ja, svar till då. Eh, Simona Halperin och det här med att fördöma den iranska attacken där. Och, och, hon noterade torrt och synligt som vanligt att eh, Israel har inte fördömt Ukrainas eh, insatser mot Ryssland. Nej, inte en enda. Nej. Inte en enda attack från ukrainsk sida. Nej. Och nu står de och gillar och skriker. De ja, på oss. Ja. Mm. <här>, optiken är ja. Man kan väl säga att Israel de har fan förlorat optikkriget på världsscenen. Mm. Så är det. De har ja. haft mycket sympati Nej. nu här i världen. Och så kom det en sån journalfilm som, som seglade förbi om Sundsvall då. Och de hade ju till och med spårvagnar där. Eller spårbussar heter det väl? Eller spårvagnar? Räls, rälsbussar tror ja. ja, jag det heter. Ja, jag vet. Och det framgår i alla fall att Sundsvall är en arbetarstad. Och det var angående att vi var i Gävle i lördags då. Så, så kunde vi konstatera att där fanns det då ett varuhus. Ett det var mycket flanerande i Gävle. Det var det inte i Sundsvall. Utan här ser man alltså på gatubilden att det här är en arbetarstad. Alltså. Det är frågan om. Det säger man också på filmen. Man, ja. där, där flanerar man inte. Man hade ett varuhus i Gävle som hette Flanör. De hade ju flera sådana här käcka varuhus men de var ju liksom och sådär. Alltså, de hade ett eh, varuhus som, som i folk... Det hette Londoner sa de. Så där. Men det stod ett THE uppe då innan till, äh, l där. där. är Londoner då alltså, så där, The Londoner. Ja, Men det blev Londoner i, i, i Gävle på. Liksom. Det du Jag du De sket liksom i prefixet. Och <laughs> ja så men det, alltså, det, ja, då. Men det jag vet bara, jag. Ja, men vad fan i helvete jävla skit. Ja, <laughs> så där, alltså. ja nej, men ja du förstår ju. Liksom. Ja faktiskt lite grann. Det där, ja, lite man blir, ja det var jävligt plågsamt alltså. <skratt> <skratt> ja, <skratt> <skratt> ja, <skratt> ja, <skratt> ja. Ja och det har ja. Ute stark och syrlig. Ja ja precis alltså. Mm. <laughs> ja ja det är helt otroligt. Alltså. Ja. Och, och som sagt, det är som det är. Och Sen kommer jag har ju en massa... Ja, jag håller på med kampsport och har en alltså massa kompisar i det, här så där, så det ja. och Det är en sån här Jesse N. som har lagt upp en film om karatens historia där med höga sparkar. och så där. Det var, Och det, var, det här var lite intressant förstås. Och, och Det här är Okinawa då där det här börjar om det fanns inga höga sparkar. utan Det där kom egentligen från Frankrike. och, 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 och Sen kommer liksom kolonialvälden och det, det kommer liksom in hela den vägen också. Och det är liksom lite roligt, det är en bra film ni jag har lagt upp det med honom. Alltså, han, alltså historiken bakom, det, då ska man också ha klart för sig att i det sammanhanget så, där vi pratar om tidigare, uppkomsten av trettioåriga krig och de här grejerna. Det här med, med kanonerna, för där kan man ta en vanlig historia, man kan man slå upp då SO-rummet, finns det en sån här sida, som är för grundskolan i historia. Men, men, och, och de artiklarna är ju rätt bra, men det är ett problem med dem, att folk i den åldern har liksom inte referensramar och göra kopplingar till det där. Utan, så det, blir liksom, det bara finns där och så försvinner ja. det väl antar jag. Ja. Så det, alltså, det är helt ofarligt att publicera det där. Det, ja, det är som om, inte in nä. om inte intresset väcks liksom så är det precis mm. så. Det bara finns och sen försvinner det. Liksom. Mm. Alltså det, det, är, det är helt otroligt alltså. Och, och tittar man på det här med, med det här till exempel. Det är ju det som gills alltid. Det var redan ja. då, då. Ja, mm. Så det, det spelar ingen roll med höga sparkar mot artilleri liksom. Nej, det är ju <laughs> Det enda som alltså, möjligtvis det... är, är sämre det är hojvästar alltså? Det, ja det... möjligtvis men det, det är ju bara så när krutet och kulan kommer men då försvann det med knivar och till och med pilbågar och de, ja, här, ja. den tekniska utvecklingen mm. hela hela tiden. Och den och, har varit driven av ja. som har och, ja, och då Precis alltså, det, är det man ska kanske tänka på det här är att och, och speciellt Marteri och sådana grejer, och det finns ju fortfarande då, att det är ju mm. någonting som heter indirekt eld. Alltså. Man ser inte den som skjuter och den som skjuter ser inte direkt på målet. Det är så långt bort alltså. mm. Man skjuter över skogar och berg alltså. mm. Och när kulan kommer den är ju snabbare än vad jag... du, det är för, sen, det är det är. för sent. Liksom. Mm. Du hör den inte innan den gång. Mm. Alltså. Så har det varit länge. Ja. Och nu är det ännu mer så, för nu finns det hypersoniska. Ja, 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 ja. Mm. Och i en av chattarna, Iran, fick svensk storlån höll jag på att säga, men det är tvärtom alltså. Mm. Och det är då Reza Shah, alltså shahen av Iran. Och ja, det är hans pappa då som tog över butiken då tidigt, eller rättare sagt man det var ju det här med och kuppen 53 och de här grejerna. Exactly. Men ja, vad ska, vi, vad ska man säga? Men, men det var ju redan på banan då. Så att säga, vem, vem var det som hade hand om polisen och militären? Där? Vem var det som ja, bildade det ja, ja. iranska sådana som hade hand om CIA? Ja, <laughs> ja det, det, har, det har liksom pågått ett tag på rätt många platser om vi säger som så. Mm. Mm. Typ hela världen faktiskt. Ja. Och ja, nu står det på jävlar med ordentligt, alltså vi närmar oss DNA-provfrågor av dgv kaliber och, och Tidigare i veckan överlämnades prins Harrys amerikanska visumansökan till federal, den federala domaren Carl Nichols som ska undersöka om prinsens migrationshandlingar ska bli offentliga eller inte. Det är den Washington-baserade tankesmedjan The Heritage, som vi pratade om nyss här. Då då. Foundation som kräver att den brittiska prinsens visumansökan ska bli offentlig för att ta reda på om man har ljugit i den. Sedan tidigare har tankesmedjan skickat in en stämningsansökan mot Joe Bidens administration som har fattat beslut att hålla dokumenten hemliga för allmänheten av någon jävla anledning. Så bara den är ju liksom värd att fundera på. va. <här> ja, det är värt att notera. Vi vi noterar tort helt enkelt. Mm. Mm. Snustorrt till och med. Nästan surt eller syrligt. Ja. och nu har man från tankesmedjan skickat ett brev då på hundra sidor juridiskt dokument där de talar om för att det, där det talar för att USAs ambassadör i Storbritannien, Jane Hartley, underminerar sekretessbeslutet. Eh, tankesmedjan vill ta reda på om prins Harry alltså har ljugit och eh, har han gjort det hotar Donald Trump med utvisning om han vinner presidentvalet. Häpnadsväckande nog, trots att han har en amerikansk fru alltså. En amerikansk prinsessa på vift. Dock inte, vad heter hon? Audrey Hepburn Tror jag hon hette. Alltså, ja, det, någon... det är en gammal film alltså. Ja det är en gammal, film, ja, gammal filmskådespelare. Jag kan namnet på ja, henne. Har... Mm. Har jag, tror, jag tror det var hon. Lite mörk sak där. Nu har tankesmedjan tagit steget ett steg längre. De skickar in ett hundra sidor långt juridiskt dokument där de argumenterar för att Hartley alltså underminerar biden administrations beslut att hålla migrationspapperna hemliga. Varför ska inte de här vara offentliga? Vad, vad kan det vara konstigt i dem där? Ja, säg det, säg det. I en intervju med Sky News uttalar de som saker saken och tankesmedjan beskriver kommentarerna som extraordinära. De menar att de talar för att prins Harrys visumansökan bör bli offentlig. Ja, Biden-administrationen agerat utan transparens och ansvar gentemot det amerikanska folket angående Heritage Foundations begäran om informationsfrihet i samband med prins Harrys amerikanska visumansökan. De borde släppa Harris immigrationsregister till det amerikanska folket, skriver tankesmedjan i dokumentet. Och man vill läsa den här visumansökan. då. Och, och I sina memoarer skriver prins Harry att han har använt droger. Det handlar om mariana kokain och magiska svampar. I en visumansökan till Ukraina måste en person berätta om den har tagit droger och, och svaret kan påverka om den är beviljas visum eller inte. Och, och det kan man väl säga, det är väl inte så konstigt? Nej, nej fan sådana frågor fick du svara varje gång du åkte bort till Amerika. Liksom. Ja och, man, och du ljög inte en enda droga. gång? Inte någon gång, nej, ja. jag har aldrig provat någon. Jag har... Knappt druckit mjölk och fixar Ja, ja, men precis alltså. Mm. I mars sa Donald Trump i en intervju att om han vinner valet och det visar sig att Harry har ljugit i sin ansökan kommer ex-presidenten att vidta lämpliga åtgärder. Det kan innebära att prins Harry blir reporterad och tvingas lämna landet och återbördas till fadershuset skulle man kunna säga. Men han är ju krasslig och brorsan är krasslig. och, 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 och I alla fall brorsans fru är krasslig. Brorsans fru är krasslig. Ja. Och han skulle ju satsa på familjen sa han tidigare så det sitter ju liksom ihop. Och då blir det mm. bara Harry-Parry kvar liksom. Mm. Ja, men, han ser inte men Harry han... Parra har ju avsagt allting. Det är ju inte hans, upp till honom på det viset. Finns det regler så gör det. Ja, det är sådär. ja då har de ju utan kung i så fall. Det och vill, så... han, vill han verkligen inte så är det väl upp till han då att bevisa att han inte är släkt med honom, kanske. Ja, eller, det kan man veta, vet ju inte hur det där spelar ut sig. Men, ju... jag jag ja, men det verkar ju konstigt att Donald Trump engagerar sig i det här och, och han skriver en bok där han talar om det här. Och han, vet, han kanske inte vet att han har fyllt i en sån här visumansökan. Så kan det Ja, men det kan vara så. Mm, faktiskt. Ja. Oh. Ja. Ja. Ja, vi vet i alla fall att den amerikanska prinsessan på vift hon gav tillgång till, gjorde så att det blev tillgång till <laughs> deras finansiella, huset Winsols finansiella intressen. Ja, så kan vi se. och sen kommer någon helt fantastisk grej alltså. Det måste ju jag säga. Jag har aldrig nämnt Anders Åsnelund eller herr Hökmark i en och samma mening. Jökmark menar du? Ja. Det har du inte? Nej. Nej, inte. Mm. Nej. Men jag har, jag har nämnt båda två ganska många gånger. Ja, de är inte, i samma mening. inte i samma mening. Och, och Vet ni vad, alltså, det här är, är, är jättekonstigt. Det här är lite mer inne på de här olika tankesmedjorna idag. Faktiskt, och, och, det här är bra. Stockholm Free World Forum, Svenska Frivärld alltså, är en utrikespolitisk tankesmedja centrerad i Stockholm, Sverige. Den grundades 2011 av Mats Johansson januari 15 till augusti 23. Eh, ja, Mm. Och Anna Rennius Guttri utsågs till ny direktör 23 då. Och det är sen, den har, har sedan starten rankats bland de mest inflytelserika i Sverige. Den fick inflytande direkt. Det kanske säger någonting också när man skriver så. så och, ja, ofta citerar av många nationella och internationella tidningar. Bland de här medarbetarna det finns alltså Anders Åslund, Patrik Oxen vet vem det är? Eh, Benjamin Silberstein. Den har också innehållit artiklar och böcker av höga svenska dignitärer, inklusive tidigare utrikesminister Ann Linde. Hon är inte moderat alltså, men det kanske ni vet också. Men det kanske spelar någon roll längre. Och det vet ni också idag. Ja, nu var det statsminister Ulf Kristersson och nu var det försvarsminister Paul Jonsson, bland andra seniora medarbetare. Idel mm. föredömen. Ja, precis. Ni börjar se liksom vad det här är för någonting i alla fall. Det gör ni helt säkert och det kommer andra göra också efterhand nu. Mm. Kriget har varit död och, död och förödelse i Ukraina och Ryssland måste tvingas betala för sina brott. Eh, argumenten mot konfiskering av ryska tillgångar i väst håller inte för granskning. Och om media tas i beslag kan Ukraina få en första avbetalning på det krigsskadestånd landet har rätt till, skriver Gunnar Hökmark och Anders Åslund för tankesmedjan frihärda Tänk de två fann varandra ja precis, precis alltså. ja Oh, vem? Ja, vem kunde ana det? De EU-ordförande initierade Sverige förra året en undersökning för att fastställa hur mycket pengar den ryska staten höll inom EU. Den leddes av Kommerskollegiets generaldirektör Anders Anlid. I maj hade han funnit svaret, mer än 200 miljarder euro, nästan alltihop i det ägna kläringssystemet Euroclear i Belgien. G7-länderna har nu funnit att den ryska centralbanken har inte mindre än 285 miljarder dollar i västvärlden. Dessa medel fryses av G7 redan i februari 22, omedelbart efter att Ryssland hade inlett sin fullskaliga invasion av Ukraina. Dessa pengar bör levereras till Ukraina som krigsskadestånd så snart som möjligt. De här legoknäckarna måste nämligen ha betalt. Alltså. Även om den ryska centralbanken inte har några medel i Sverige kan vi eh, sätta ett prejudikat genom att göra det möjligt att konfiskera ryska statliga medel i vårt land. Det stöder de krafter som strävar efter att konfiskera ryska medel där de faktiskt finns. Ryssland har genom rena krigsbrott åsamkat Ukraina oerhörda skador. Världsbanken uppskattar Ukrainas förluster till inte mindre än 486 miljarder dollar. G7 har i mer än ett år hävdat att Ryssland måste hållas ansvarigt för att Moskva måste betala för den skada man förorsakat. Irak tvingades efter sitt angrepp på Kuwait 1990 att betala totalt 52 miljoner dollar i skadestånd. G7 har i mer än ett år alltså hävdat det här. och... och Ja, november 22 antog FNs generalförsamling med stor majoritet en kraftfull resolution om att Ryssland måste bära de rättsliga konsekvenserna av alla sina internationellt olagliga handlingar. Ja, det återstår att se vilken rättskapacitet Ukraina har och om till exempel alla de här legoknäckarna inte har någon rättskapacitet alls. Ja, och vilka det är i så fall som har begått förbrytelser mot mänskliga rättigheter och så. Mm. Ja, medel som ska ställas inför rätta? För vad? Ja. Två typer av argument har framförts mot konfiskeringen av de statliga ryska medlen i väst. Somliga hävdar att det strider mot folkrätten och andra att det finns en risk för ekonomisk instabilitet. Två grupper av internationella jurister ledda av Harvard professorn Lawrence Tribe stam alltså. No. Ja, som vanligt alltså. Respektive <laughs> Risper, man bara noterar. Ja, respektive Filip och vid universitetet har med kraft tillbaka visat att det skulle strida mot folkrätten. Ja med kraft också. Mm. Ja, ja, ja. Mm. Tvärt... Ja, han stod så här samtidigt. Ja, men ja. Ja. jag tror det måste vara något sånt alltså. Mm. Ja, han gjorde någon post. Ja, men jag tror det alltså. Och, och, ja. Tvärtom hävdar de, Rysslands grova brott mot folkrätten, kraftfulla motåtgärder ska det vara. Tribal och Celico förefaller ha vunnit den juridiska stil Jag vet inte, har det varit någon rättsprocess om det då? Nej, det har det inte varit. Mm. Huvudargumentet mot konfiskering alltså. Ja. Det är alltså den finansiella destabiliseringen och den drivs främst av den Europeiska centralbankens chef Kristin Lagarde. Hon sitter ju inte så bra till heller när det kommer till kritan tror jag. Kanske den inte så, det... som hon vander Leyen än, men ungefär. Ja, ungefär. Ja. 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 ja, och, och de, de ekonomiska aspekterna på valutamarknaden och så vidare tror inte de här jävla genierna ska lägga sig i och diskutera överhuvudtaget. Och, och ja, har man inte fattat den mekaniska delen i det här, då vet jag inte jag. Eller i alla fall låtsas man inte fattar det. Då, då är det ja, väl som det är då, som då snarare. Det. Ja, och jag vet inte, det här är ju liksom jättekonstigt. Man ska stjäla Rysslands pengar alltså. Mm. Och tänka sig att det här blir bra. De kommer stjäla proportionellt säger de då. Faktiskt. Och svenska regeringen stöder av allt att döma konfiskering av de ryska statsmedlen. Men det bör i, med det här då, visa handling säger Åsnelund och hö, Lökmark. -Döng. Eller Jökmark. Även om det knappast finns några ryska statliga tillgångar i Sverige kan vårt land spela en inflytelserik roll genom att gå i täten för ett gemensamt europeiskt agerande i konfiskationsfrågan. Svensk grundlag skyddar inte utländska staters egendom i vårt land bortsett från sånt som text av diplomatisk immunitet. Riksdagen bör anta en lag om att ryska tillgångar ska kunna konfiskeras och användas som krigsskadestånd till Ukraina. Därmed kan Sverige skapa ett viktigt internationellt prejudikat. Och, och När man läser den här så ska man tänka lite grann på det. Fan? Men vänta här nu då. Vi tar tio minuter i den här inspelningen. Och då var vi på Harry. Mm. Då hade vi i det där caset. Vad händer då om Harry måste DNA-testas? Då skriker vi naturligtvis då. Mm. Det måste fler göras. Mm. Mm. Men vad händer om, med hela jävla koncessionsordningen om du visar att hela kungahuset nu sitter där på snedden? Liksom? Ja, då händer att det blir lite fail Ja, Vad finns då? Ja hur blir Ett det då? Område. De sitter ju inte, de, de var inte riktiga från början men skit i det. De, ja, ja. Har, de har inte ens håll i linjen sen alltså. De har liksom varit gungfly hela 1900-talet. Ja. Komma där och snacka om blodslinjer och grejer när de håller på på det här viset. Jag vet inte fan alltså. Det kanske handlar om det svenska rättssystemet rätt av alltså. Det kan ju vara något. Ja ytterligare en aspekt alltså. Ja, ja, absolut. Mm. Det känns som han bara åkte hit för att säga just den meningen. Mer eller mindre så, men det är möjligt att han pratade med någon bakom dörrar också. Sådär. Men, ja, och, ja, det, vet jag inte. det var helt klart meningen att han skulle säga det, det mm. Ja, det det. En detalj som jag tyckte är värd att tänka på idag i det här som sker nu, för det här är rätt mycket stora saker, alltså det, är ett, det här med människors tidsuppfattning. Det är oerhört viktigt. Man säger att den som kontrollerar maten kontrollerar befolkningen. Ja, men det är inte till någon stor del jämfört med om du kan påverka människors tidsuppfattning. Styr du den, då kan man ställa till det ordentligt. Då är det mm. inte mycket annat som spelar så stor roll kan jag säga. Nej, ja, det, det är liksom så. Och, och vi kan bara uppleva känslor nu, så det handlar om att diskontera tidsuppfattning, eller diskontera känslorna. Alltså, förskjuta tidsuppfattningen hos människor som man vill kontrollera. Och, och det är ju vanligtvis framåt men även bakåt då, så att säga. Man, mm. man spelar upp en bild av hur det var. Åldersnoja, mm. rädsla för döden. Det är sånt man liksom... Det är bra. Folk är ju, som sagt, de blir ju hungriga mer av att titta på klockan än att känna efter hur det känns i magen. Ja ah, visst, exakt ja. Nu har jag ja. inte ätit på fem timmar. Nej. Så nu är jag hungrig, alltså känner du dig hungrig? Nej, ja, men, jag, nej, är jag måste äta var tredje timme. Ja, ja, ja. Ja, men är du hungrig, jag blir så hungrig liksom. Och... Ja. Ja, ja. Ja. Och om man tittar, vad är, vad är personnummer för någonting? Det är en tidsstämpel. Ja, jag inte att det, helt klart. Mm. Det, det, det är liksom vad det är. En bokföringspost också. Ja, det är det. Mm. Kan se det, på många. Det, är, det är inte mycket som är bra med <laughs> Sommartiden, ja. den skevar också till tidsuppfattningen. Ja, ja, ja. Jag menar. När blir man gammal? Det styrs av personnumret. Ja, det är där du ser hur gammal du är. Ja. Har de använt det här som maktmedel på något vis, verktyg? Alltså det, det här är ju bara, det är bara variantet variant av känslostyrning det här. Mm. Och det är ju det som är tidsuppfattningen för vår precis som du skriver här alltså, vi kan bara uppleva känslor i nuet. Mm. Så länge du kan distrahera människor från nuet och få dem att tro att det är bättre sen eller det var bättre för, men då är vi det alltså. Det, ja. Absolut ja. är det så. Mm. Och det Sommartid infördes för första gången i Österrike och Tyskland den 30 april 16 alltså. För att spara energi och därmed olja som ja, var en brist. Eftersom det var krig. Ja. ja. Mm. Men ja. just den där sommartiden och sånt, det är ju till och med mätbart att fall, det, det, det blir fler hjärtinfarkter och skit. Liksom. Mm. Och, och då ska man ändå Så. tänka, det här är alltså samma gäng som har patentet på heroin? Som och ligger alla andra patent också <laughs> för den På <här> <laughs> tal om PRV alltså. Ja, Men liksom kom igen här nu, alltså. det, det måste vara någon som ja, har planerat nån, någonstans, någonting lite i alla fall. Ja, någon måste ha tänkt någonting någon gång. Ja. Det ser fan så ut alltså när man mm. tittar på historien i ett större perspektiv, ett längre tidsperspektiv. Ja. Och de här fånigheterna med Iran och Israel. Mm. Det här med att Iran aldrig förstod att man måste övermätta luftrumsskyddet alltså. Skjuta in nej. fler mål än vad luftrumsskyddet klarar av att bekämpa. Är det där, nej? På, ja. Påminner lite om Hamas. Ja, jag skulle säga det påminner om Pearl Harbour. <laughs> påminner om alla jävla false flags du kan ja. På. ja, det där är nog helt otroligt alltså. Jättekonstigt faktiskt. Och, och ett nytt kapitel har alltså inlätts när Iran för första gången direkt har attackerats Israel. och... och Ja, vad, vad, vad ska, ja, men så kan man säga. Det är ett nytt kapitel i och för sig. Absolut, och, och de flesta borde klara av att se vad, vad, vad är det här för någonting rent militärt också då? Det, bör, ja, man börja... de borde fan det hade varit tacknämligt och trevligt, men med tanke på militära utbildningen och vilka som har styrt i hundratals år, så kan man nog inte begära de flesta borde förstå ett militärt perspektiv. Okej, okay. mm. ja. Ja, jag vet inte. De flesta av de 170 drönarna och 30 kryssningsrobotarna och 120 ballistiska missilerna ska med amerikansk och brittisk hjälp skjutas ner utanför israelisk luftrum. Skadorna tycks ha blivit två. En militärbas har träffats och några personer har skadats och splitter. En flicka som är död sägs det, men vi vet man inte heller då i det här. Nej, det, det är liksom... Iranierna säger något helt annat naturligtvis. Ja, och, och frågan är väl ens om är det som iranierna är som har skjutit dem. Men det kan ju vara och, och det kan ju vara överenskommet så mm. alltså. Det, det, det... Men, men det här har ingenting med något... det, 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 vad det sägs vara och vad det är, är två vitt, vitt skilda saker alltså. De är faktiskt många gånger helt oberoende, lite ja. som svensk media. Nästan. Ja, men nästan så. Mm. Ja saknar liksom koppling helt enkelt. Mm. Ja, och det är är ju bara att observera när jag ser vad som händer och så får man röken har lagt så Får man se vad som händer. Ja, men att det är planerat allting, det kan ni vara helt säkra på och USAs president Joe Biden har sagt åt Israels premiärminister Benjamin Netanyahu att se det framgångsrika försvaret i lördags natt som en vinst upplever en källa för CNN ändå. Amerikanerna kommer inte heller att delta i några de motangrepp mot Iran. Eh, ja, för då måste ju i sådana fall Joe Biden agera commander in chief och det är nog ett eh, scenario som man helst undviker när han en Det kan gå så. Ja, det kan gå så. Faktiskt. Faktiskt. Mm. Det börjar dyka upp nu. Jag såg på Twitter igår var väl ytterligare bilder vet du, när Donald Trump är ute och åker. Ja, oh. på vägen inte flyga. Oh, oh. Men fan, Det är 20 hojar först, polishojar som oh. blinkade. är mm. 20-tal bilar, komplett med ambulans och hela oh. För en före detta president. Oh. Han är presidentkandidat nu. Ja. Oh. fly me to the moon, officiell trailer. Jag tyckte den lät lite rolig där. med. Den där filmen ska nog faktiskt oh, Ja, jag tyckte det verkade lite, lite skojigt bra. faktiskt. ja oh. oh. Det verkar lite det, intressant. Ja, ja. Så. Och nya, ja, nya kameror. Man, man kan väl säga så här att under, det verkar som amerikanska militären vill ha eh, bild, till, bil, bildtillgång då om jag uttrycker mig som så, så. Det verkar som de tycker att bildkapacitetstagningen ska uppdateras. Mm. Mm. Det, det, men de kommer, ja, det är inte säkert att fler kommer att bötfällas i alla fall på något vis. Alltså. Nej, nej, nej. nej, men det kan man bero på att det är fler som får fängelse istället kanske. Ja, men det vet man ju inte. Ja. ja. ja, ja. det är därför bygger ut fängelserna? Kanske för att fortsätta. fortkörna där. <laughs> så, så är det nog, Jan. ja. Det är underbart. Ja, ja vet du fan, det är konstigt det Israels vändning, alltså, efter Bidens ord. Det, ja, det var ju ja. igår det. det. Som sagt, det här handlar om roten till det onda egentligen. Det handlar om Sykes-Picot-avtalet. Och, och vad var det där för någonting? Det handlar om eh, uppstyckningen av Mellanöstern. Uppstyckningen av Mellanöstern. Eh, det här med ja, Rysslands roll och kanske Lenins roll i förhållande till Stalin. Vem gjorde vad och när i de delarna? För det innebär ju på något vis att det här är ju någonting som har bäring på Sovjetstatens bildande. Alltså. Eller Sovjetunionens bildande också. Mm. Och, och det här måste liksom, det, kan det vara, jag, bara, jag vet ju inte men vad sa inte han, Vladimir Putin, en gång, att det här måste tas tillbaka till roten till det onda. Jag tror han sa det faktiskt och det blir ju då, det finns ju till och med en bok som heter roten till det onda, skriven av en svensk diplomat gällande det här med Treententen och mm. Av 6 bk avtalet mm. för, för någonstans om det här har med Sovjetunionens skapande så har, är det någonting som har påverkat den geopolitiska utvecklingen i världen också. Och in, in, inte minst för ryskt vidkommande idag. Mm. Mm. Ja. Och det kan ju vara så att det här han säger att det var det, dåliga, det sämsta som kunde hända, där med att man var tvungen att fälla då, eller fällde. Vem det nu var som fällde men det vet vi inte. Ungefär som det här kraschen 2008 där. Vem var det egentligen som gjorde vad och varför? Ja, vad hände sen efter Ja efteråt blev det ju helt säkert den största upplysningskampanjen hittills i människans historia som började. Det är helt säkert. det är det ju. Ja, Boban, Och då kan man på. ju nästan tänka sig att man tänkte att det skulle bli så. Det kan man tänka sig, ja. det, kan man tänka sig. det kan man tänka sig. Ja och sen var det, toppades det med Trump där dessutom och sen så var det någon Jävla nedmontering av den djupa staten här då med att alltså, ja, Tvätta bort skiten helt enkelt ja, ja, ja. Ja, ur aggregatet. Ja. Ja. Alltså. underlivsborslinet att de är fan att det största rödpillret i mänsklighetens historia. Ja, men sådär alltså. Och, och Det verkar ju som att det här liksom är en så lång plan så att det liksom, folk har det lite svårt att se så långt. För man måste ju kunna rätt många saker längs, så. Ja, längs tidsaxlarna mm. Alltså, mm. för att kunna sy ihop det här och korsstabulera mm. och så vidare. Mm. Men det börjar ju ni bli bäst i världen på, så det är ni är bäst i världen. Och ja, jag, jag, för jag föreslår att vi är bäst i världen så länge vi bara kan helt enkelt. inte mm. Det är aldrig... På just detta i alla fall. Ja, även om... Länge det behövs. Ja visst. Det, det är oftast inte så roligt att bli världsmästare som man trodde innan man blev det. Men väl där så kan man ju i alla fall hålla i det ett år i alla fall ett par. Det gör ju <laughs> ingenting. Ja, sådär. Och som sagt det här är måste upp och tå. Det här måste skapa en känsla hos människor att nu jävlar engageras jag antingen jag vill eller inte. Mm. Det blir ju så alltså när ändrar människor på sig och när de upplever mm. att de har inte Ja Ja då... och, och någonting som effektivt kommer stänga bostadsaffärerna det, det är ju naturligtvis att bankerna bedömer alltså att det finns ja, det är en högrisksektor för penningtvätt helt enkelt att köpa och sälja bostäder. Det är ingenting som driver upp priserna, det kan jag garantera. Nej, det den ja. största anledningen till att bostadsaffärer inte går igenom är just för att banken inte kan avgöra var pengarna kommer ifrån. Ja, precis som det var ja, sant. Det är klart de kan. Mm. <laughs> ja, då borde de kunna faktiskt. Ja. Mm. Det, det, det får man väl säga. Och så kommer Anders Lindberg, alltså det där vet inte jag, inom fem år kan vara eh, över? Oss. Det känns som att den här artikeln skulle skrivit för tre månader sedan eller så där, alltså ja. Men sen, ja, ja, ja. Inom fem år kan kriget vara över. Oss. Är inte 80 av det moderna kriget informationshantering? Jo. Och det, ja, och det är väl vad Anders sysslar med? Va? Ja. Och, och vad är det han informerar om? Jo de andra 15 plus 5 procenten. Det mm. så det kinetiska och ekonomi. Ja. Tänka sig. Så där har du följt 100 på den ordtungan? Ja. Mm. Nej jag vet inte, det, Han är ju liksom... Det är en bra bild på honom på en kyrkogård där alltså. Det, det känns lite som att det... det... Klockan ja. det. Det, det, det är lite så va? Mm. Faktiskt. Det ja. Och det är det ska vi säga, jag inte önskar lite utan eller någonting. Nej, inte så. Det är väl så. bara i hans nuvarande roll och form. Ja, men det här jävla det. beteendet som han uppvisat under hela sitt liv och det han har hållit på med, så ja. det ska han fan få svara för. Ja. Han har sitt ansvar, han som alla andra. Guardian Guardia gick häromdagen ut med att, att äh, Donald Trump, han accepterar inte idén om att Ukraina var en oberoende stat helt enkelt. Mm. Nej, vad ska man säga om det? Det gör ju inte Putin. <laughs> ja, men det blir väl jävligt tråkigt om han får bestämma i Sverige. Ja, det, är för, nej, det tycker vi inte, men eh, många kommer tycka det. Men det är ju som sagt innan, krig med Putin eller fred mm. med Trump. Stackars ja. svensk. Ja. Den ena är värre än den andra. Mm. Och som sagt, eh, Imorgon en intervju med Leo, Kartellen och ja. Han snackar som myten om honom gör gällande att han ska snacka kan jag tillägga. Och så alla, ja, för det är ju liksom en, men, men ja, väl värt att lyssna på skulle jag säga. Och ja, det var riktigt roligt måste jag säga. Det var trevligt som fan. Och vi har ju massor, massor, massor att prata om sådär som inte kanske passar sig direkt. Men vi vet ju också att det kommer en tid då passa, det passar sig. Det finns så in i helvete mycket saker bakom allting. Så att, ja. Och har man levt lite olika sådär liv och så, så det, det, det man lever lite olika mm. liv så Men Man skulle, man skulle de ju de... kunna Lägs säga ut. så här, hur, hur fan kommer det sig då, Om det är, vi säger så här, att det är så här jävla korrupt och skitigt som vi beskriver det. Ah, mm. Men hur i helvete kommer det sig inte att de rättskaffens hyvens människorna som är de folkvalda tar till sig en sån och begär att få veta. Liksom, eller kom igen nu, säg det här, liksom, eller berätta för mig det här, hur det här funkade. Mm. Vilka var med? Var, och så Kom igen liksom, men vi kan anställa dig som uppslagsverk. Vi behöver bara kolla att det är sant det, är det du säger, va? Ja. ja, så. Då kör vi. Kimper Batra anställde det där. Hon anställde folk till höger Ja men till exempel. Ja. Och det är bra då, också. Ja. <laughs> <laughs> ja. Nej men alltså vi får inte, inte skämta bort det där nu för det absolut. Det är en ja. bra poäng liksom. Ja. För, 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 för. Och, och eftersom de inte gör det måste ju vi göra det. Mm, det är ju så. Det blir så. Vi måste det är ju Måste ja, ja, det... se till att ha det bästa beslutsunderlaget eller det bästa underlaget av information för att ta någonting vidare. Det är ju bara så. Mm. Ja. Men det som jag påpekat tidigare, om, om nu är ett problem att de längst upp inte adresserar någonting, då blir det väl upp till dem där nere att ja. göra det. Ja. Oavsett vilken fråga ja. det är. Och sen har vi då fnasket i plasket i Gävle där, beklätt av en apostel Petrus. Mm. Ja, och, och, och ja, vad ska man säga? Han är ju rätt jag så jag väl, han är väl, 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 välväxt så, där, så det är en liten ja. kille i knät på den där stora bruden. Hon har jävligt, jävligt pampiga vader i förhållande till rattarna tyckte vi när vi skådade det där. Ja, När man tittar på den där statyn över Lås och så det ska vara en gudinna, men vadå, gudinna, Gudin. vadå, vad, är, vad är det feminina i den här skulpturen? Jag har väl sällan sett något mer manhaftigt och i stenhård granit. Tur som stryker han också tycker ja. jag. Men det där är en små Tycker man han är mm. så gör man ju Ja och demokratin under attack. attack skrev han då häromdagen i lördags tror jag det var. Wolfgang Hansson alltså. Oh. Nej, fredags kanske det var. Jag vet inte. Ja, och Jimmy han ja, gnäller på Magdalena som alltså, åker till Skärholmen och ja. buserar och Chang Frick står och, och fifflar med någon jävla Sig Sauer där. Och, ja, men alltså det håller ju på likna ingenting. Alltså. Det håller men, verkligen på att... Ja nu ja. börjar det snart bli för dumt. Ja. Faktiskt. Jag vet inte. Oh, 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 oh. Jag vet inte heller. Det ska bli intressant att se järligt. vad, vad, vad är det är som kommer efter fördom. Jag vet inte. Anna-Grena Leijon kommer inte mer. Hon har dött. Nej, hon är på hon, är hon vet hon. ju något. Visst är det i alla fall något om Palmemordet. Det är jag helt säker på. Det är nog inte omöjligt. Nej. Nej. Jag undrar vad den där jävla kidnappningshistorien var för någonting. Ja, det undrar jag också. Mm. Eh, Men man kan, man kan nog säga så så att efter den så höll hon sig säkert med i skinnet. Om ja hon blev ju chef för Skansen då. Så där, så att det... Ja det blev hon. Så där, så där. Mm. Ja, då är, jag, jag har ingen aning om vad hon gjorde sen. Det är allt jag vet om henne det, ja, jag var inte så på den tiden. Och skidskytte, Anders Besseberg fälls och tre års fängelse, precis grov korruption. Mm. Ja, alltså det var mygel och sånt i, i skidskyttet. verkar så, det verkar så. Ja. Svenskarna är bra och skyddsjuta Ja, Eller? fantastiskt men, ja, det är... en Jävla hård sport alltså det är roligt. Ja, konkurrens ja, men tänk själv för fan Hur många utövare det finns Och sen både åker skidor och, och skjuter, skjuter och... Oj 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 oj, oj, oj. Ja. Jag förstår mm. inte hur de får ihop det ja. Prestation utöver nästan Utommänsklig förmåga Ja precis, exakt mm. Ja Kära Conny Ja oh, du i Carl! Mm, vi har några minuter på oss. Okej, okay. då kan vi tacka igen tre, tycker Tre-fyra tre, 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 stycken sådär. Sen är det ja. om tiden. Ja. Jag tycker vi tackar igen. Ja. ja det gör det vi. Finns, alltså, ja, tack! Och jag tycker ni är fantastiska det tycker jag och jag tycker det här är fantastiskt roligt och det gläder mig att alla, så många tycker det är illa om att vi kör den här grejen med Leo för jag vet att det det skär så in i helvete i somliga människor att vi det det går, går ut och tar det steget. Och, och de hade precis lyckats glömma bort det där med Stefan Jakobsson och, och, och svenskarnas parti och som sagt det som Expo fick nedlagt sen. Eller, och just någon... där. Ja, ja, just Det, B det vill säga de i svenskarnas parti kom på bättre tankar att, att då liksom, ja det var ju inte så smart det här liksom och, och sen blev det liksom ingen grund kvar för det där. De blev liksom lite mer upplysta och Vet ni vad? Och om vi då inte ska göra som Chang Frick och på att skjuta på idioterna sådär. För övrigt är jag mm. inte säker på att Chang är så jävla tuff när det kommer till kritan. Är liksom. du, det tvivlar jag faktiskt jag, jag är säker på att han inte har blivit beskjuten en enda jävla gång alltså. Men det har jag jävligt så. svårt att tro att han är. Han är en riktig men det är jävla... sagt så mig vetligen och jag heller aldrig F till 2 beskjuten. FI2TA Filipstad liksom. Mm. L liksom så. <laughs> men, ja, in, äh, jävla tröttsamma alltså. Men det glädjer mig därför alltså. För det, eh, och, och det må ju vara hur och gå Men vi ska liksom ändå försöka få med alla människor. Har vi inte ens försökt och vi kan ju skita i det, då har vi inte försökt. Mm. Men vi ska ju försöka. Det är ju liksom ingen snack om. Och, och, och annars kan vi väl lika bra säga så. Men då kan vi ta hit legoknäckarna också. Behöver inte de hålla på att avrätta dem på löpande band i, i Ukraina. Ta hit dem istället då. Mm. Jag menar det, vi, ja, ger, vi ger dem lite pansarskyttefordon på en gång för fan. Ja? Om vi har några kvar. Ja precis. Men, ja. ja. Jag menar det är ju precis som vi sa tidigare det här. Va? Det är för alla eller för, för en liksom. blir ju så. Man måste i alla fall ge folk, människor chansen att hänga på. Liksom. Ja. Alltså, om de sen liksom slår bakut. Ja, då är det då ju så, är det så det. liksom. Då, då faller det på dem. Det är deras ansvar. Ja. Men Alla relationer är tvåväga och du kan bara ta ansvar för din egen del av relationen. Det ja. Men man måste ta det ansvaret också. Man måste göra det ja. och man ska inte låta världen göra om en. Nej. Bara för att andra är idioter så behöver man inte bli det själv. Nej andra egennyttiga så behöver man inte bli det själv. Precis. Så är det. det Det är bara så va? Ja. Och med de eh, otrevliga orden, här som det var det inte, det är välmenat alltså men tänk, ja, tänk ja, på det här. Ja. Då, så det är viktigt alltså. Jag menar det här med visitationszoner och så. Här, det, man får inte vara så jävla dum som man tror att man... Hur fan smugglar man vapen? När man ska köra man automatkarbiner, man kan, ska man gå med dem i Plastkass på torget, det går inte, det går inte. Vad, vad, hur ska Barnvagnar man ta... är Barnvagnar är bra. Det är Barnvagnar därför man ska... Ja. Shit. Så, Så alltså. Mm. Och, och det vet då justitieministern även om man tillhör då den här, fri... vad heter det, fri... ja, tankesmedjan där han tillsammans mm. med Åsnelund och Hökmark har... Regurerat. Det vet han mycket ja, väl om. Det är, det är, och vi får hoppas att han inte har tassarna för djup i burken. För jag tycker inte, vi ska inte hoppas på att de ska åka dit så i helvete. Vi får nej, hoppas, det är de, inte vad man hoppas på det är bara liksom lite småtröga. Vad alla allra, allra mest hoppas ja. på, trots att jag vet att så är det ju. Men jag hoppas på att vända en jävel i kulisspelare bara. Liksom ja. som, tada, det här var bara för att ni skulle kvickna till. Men nej, så är det. Men det där är liksom street-smart människor. Det är helt säkert sådär, så där. Vi får hoppas på att de är bara naiva faktiskt i så stor utsträckning som möjligt. De är olämpliga i alla fall och de ska inte vara kvar, men då behöver man inte straffa dem i alla fall. Nej, fan du kan inte straffa folk för att de är naiva. De Nej. Men, de så inte vi får hoppas på det i alla fall. Ja. Hur man ska tro på det bästa. Så är det. Och kära vänner, det bästa av allting det är att vi dels syns i morgon och inte med, sitter och spelar in det i morgon. Det gjorde jag i lördags och eh, ja, vi syns vidare i myssammanhang på onsdag. Det hoppas vi nog. Ja, vi hoppas på det. Okej, okay, vi önskar er en trevlig måndagkväll med detta. Vi hörs Absolut. på onsdag. Det gör vi.